ibland händer ju sånt som en inte är förberedd på och som en absolut inte har tänkt sig. Så idag ska vi då vara en annan musikmaskin blir tyst. Nej, tycker vi skräp, vet du. Det finns en lighter annars. För inte alls så länge sedan så gick en av våra fullmäktige ledamöter, Ann-Garin, ur detta jordeliv. Och jag tycker att vi hedrar hennes minne med en stund i stillhet. Då ska vi köra dagens första upprop. Det kan ju vara så att vi byter folk mellan klockan 18.30, 19 och nu. Så varsågod, Anneli. Peter Söderström. Kristina Bengtsson Nilsson. Lisa Levin. Anders Bergfjord. Anders Skogberg. Henrik Axelsson. Paul Jonsson. Sara Hedelin. Lena Kandegård, Mona Smedman, Frida Hagström har lämnat återbud, men vi har ingen ersättare för henne. Har vi inte. Jan Wettmark, Jenny Bokvist, Jonas Ås, Gösta Fredin, Börje Wahlund, Marina Bialesta Wilhelm, Alina Koltsova, Per-Olof Wallander, Kajsa Antonsson, Susanne Engstad Clark, Kenneth Wålund har lämnat förhinder, Bengt Rönnehäll, Anna-Maria Nyqvist, Sara Andersson, Håkan Axelsson, Sten Fransson, Camilla Gustafsson, Jelena Skogberg går in på en vakant plats. Eva Svensson, Elin Rundin, Kenneth Johannesson, Eva-Lisa Schala, Henrik Samuelsson har lämnat förhinder, Jan Rylke, Robert Aronius, Håkan Givesand, Patrik Olsson, Michaela Jakobsson, Maria Rönnell, Åsa Öberg, Anders Söderström, Ingela Jonsson, Anton Sjöstedt, Kerstin Svensson har lämnat återbud, Kristoffer Svensson, Eva Nilsson har lämnat förhinder, Johan Johansson, Sebastian Bäckström, Nils Gunnar Andersson, Barbara Hinch, Linda Hjalmarsson Fjällsta har lämnat återbud nu. Första delen här och Eva Ryman går in för henne. Lars-Ove Jansson. Ja, vilket då betyder att då är vi 48 ledamöter närvarande under denna första inledande debatt. Som ni säkert har läst redan så ska vi genomföra då den här allmänpolitiska debatten. Den går då till så som man har gjort i ett antal år. Inleds av kommunstyrelsens ordförande 5 minuter, sen samtliga gruppledare 5 minuter i den ordning man nådde valresultat senast.
Vi säger att ordningen är Socialdemokraterna, Moderaterna, Centern, Sverigedemokraterna, Vänstern, Liberalerna, Miljöpartiet och Kristdemokraterna. Efter det är det fritt att begära talarstund för samtliga ledamöter, och då är det 3 minuters talartid första inlägget. Nästkommande, om det nu blir 2 eller 3 eller bevaras 4 från någon, så är det 2 minuter. Replik 1 minut. Och vi använder då den här brutna talarlistan, att när vi är inne på det här som uppe för andra och tredje gången och det är någon som ber ordet första gången, så bryter jag lista och så går den som har begärt ordet första gången in. Och det har vi varit överens om i flera år att vi gör så. Och målet är att vi ska försöka vara färdiga till 18.30 för att hinna få lite kaffe. Ser jag att det återstår 1 eller 2 och vi är nära 18.30, då försöker jag väl att spida på dem lite, för annars får vi avsluta denna debatt efter det ordinarie fullmäktige. Vi skjuter inte på starten av det klockan 19, för det är allmänhetens frågestund och den ska vara klockan 19. Och som förut, fast jag har bytt sidekick, så vet ni vart knappen till falluckan bakom talarstolen är. När det är 15 sekunder kvar av er tid, så gör jag lite försiktigt så. Då har ni, vet ni att då är det 15 sekunder kvar, sen trycker Mona på knappen när jag är nere på 0. Och då får ni en snabb sorti ur detta fullmäktige, kan jag säga. Så med det så lämnar jag ordet till kommunstyrelsens ordförande Peter Söderström. Tack för det, ordförande, presidie, ledamöter, åhörare och press. Då var det dags igen att sätta igång en budgetprocess med målet att landa i en strategisk plan för åren 2020-2022. Inledningsvis kommer jag prata lite övergripande om förutsättningarna på ett finansiellt plan. Det har ju under föregående år visat sig att nettokostnadsutvecklingen inom skattefinansierad verksamhet varit högre än skatt- och bidragsutvecklingen generellt. Det här flaggade jag upp för redan i samband med senaste delårsbokslutet, men jag vill även ta tillfället i akt att upprepa mig en gång till. Så det kommer verkligen att vara av yttersta vikt för oss att följa den här utvecklingen. Och med detta sagt även ett medskick. Vi behöver tänka oss noga för, och vi behöver väga våra prioriteringar på guldvåg när vi sätter planeringsförutsättningar för kommande planperiod. Vi kommer här ikväll att lägga ett stort antal förslag på hur vi vill att det just vi anser är viktigast ska utföras, och det är bra. Men det kommer att bli en grannlaga uppgift som vi har inför budgetarbete. De demografiska utmaningarna som kommunsverige står inför kommer påverka Arvika, det vet vi. Vi kommer inte ha lika stor tillgång på medarbetare inom välfärden som tidigare när pensionsavgångarna ökar och allt färre människor finns att tillgå på arbetsmarknaden. Jag vill därför passa på att citera ett litet stycke ur SKLs färska ekonomirapport som kom i december 2018, som jag rekommenderar er att läsa om ni inte redan har gjort så. Citat. De ekonomiska utmaningarna börjar successivt visa sig i många kommuner, inte minst inom individ- och familjeomsorgen, där bland annat effekterna av bostadsbristen och statens minskade ersättningar för ensamkommande har lett till att de senaste årens snabba kostnadsutveckling slår igenom i budgetunderskott. Det finns även exempel på statliga reformer under 2019 där staten valt att tolka finansieringsprinciper på ett tveksamt sätt. Det ger ökade kostnader för reformerna utan medföljande finansiering. Exempelvis inom skolområdet så satsar staten på ett bidrag för likvärdighet som successivt beräknas öka till 6 miljarder kronor. Och för att erhålla bidraget får skolornas kostnader inte minska. Risken finns ju då att effektiviseringarna måste bli desto större inom andra verksamheter om kommunerna inte kan göra prioriteringar utifrån lokala förutsättningar för sin skolverksamhet. Kommande år ligger det demografiska trycket kvar på en hög nivå. Om kostnaderna ökar i takt med demografin till 2022, så skulle kommunerna behöva genomföra åtgärder som nya arbetssätt och arbetsmetoder motsvarande 31 miljarder utan höjda statsbidrag. Slutcitat. Vi vet ju inte heller riktigt hur statsbidragen i närtid kommer falla ut med den nya regeringens budget, men även om de nu i januariöverenskommelsen menar att de generella bidragen ska öka,
Så på den punkten kommer det väl förhoppningsvis mer info och klargörande under våren i vår budgetprocess. Men jag måste ändå vara tydlig mot er här ikväll. Händer inget revolutionerande i närtid så kommer det inte finnas något utrymme att dela ut mer pengar till verksamheterna utanför det vi redan gjort och det vi redan beslutat. Sammanfattningsvis kan vi konstatera att vi har en bra verksamhet, men vi har utmaningar och vi har krav som växlar över tid. Och det är ju något som vi ska vara stolta över, men det kommer alltid finnas önskemål om ständig förbättring. Och det är liksom spelets regler inom den offentliga sektorn. Men, högt ärade ledamöter, det är vi i denna sal som nu i juni förhoppningsvis ska ro en hållbar budget i hamn med de förutsättningar vi vet och med de resurser vi faktiskt har. För det ska vi komma ihåg. Vi har resurser. Och desto mer överens vi kan vara om den fördelningen och den prioriteringen, desto bättre blir det. Tack. Klarade jag fallvikan? Bra. Jag står ju kvar. Så att du hade en minut till godo, så det var ingen fara. Då får du väl knalla tillbaka upp då så som gruppledare för det största partiet i fullmäktige, Socialdemokraterna, Peter Söderström. Nya 5 minuter, varsågod. Tack herr ordförande. Ja, som gruppledare för Socialdemokraterna så har jag ju några punkter som jag skulle vilja lyfta lite extra inför arbete med kommande strategisk plan såklart. Det finns ju lite fler och jag vet att några av mina partikamrater kommer med inlägg senare i frågor som är närmare dem. Vi ska ha fortsatt fullt fokus på kärnverksamheterna i budgetprocessen. Arbetet med framtidens förskola, framtidens skola och framtidens vård och omsorg pågår kontinuerligt, så även 2020-2022. Ett arbete som leder till långsiktiga planeringsförutsättningar för verksamheterna som de så väl behöver. Arbetsmiljöarbetet för våra anställda är fortsatt högprioriterat. Ökad grundbemanning har visat sig ge positiva effekter och behöver jobbas vidare med. Ohälsotalen i januari 2018, om man tittar på förvaltningen ackumulerat, låg på 9,3% och i december 7,5%. Så det går åt rätt håll, men vi måste hålla i arbetet. Vi jobbar för en ökad jämställdhet i våra verksamheter och bolag. Vi vet att hallbehovet kvarstår och det behöver lösas på något sätt under kommande planperiod. Vi vet att beläggningsunderhållet på alla våra vägar har behov av förstärkning. Ett släpande underhåll kommer få dyra konsekvenser på sikt. Överförmyndarnämnden kan väntas komma in med önskemål om ökade resurser inom närtid. Vi ska arbeta för fler bostäder i olika upplåtelseformer och tillsammans med externa aktörer om så är möjligt. Fiberutbyggnaden i kommunen är fortsatt pågående under kommande år. Fiber till alla är ju ett viktigt demokratiskt arbete så att folk ska kunna bo och verka i hela kommunen. Kommunal, regional och nationell infrastruktur. Det ligger i vårt gemensamma intresse att fortsätta utveckla, stödja, bevaka och utföra. Vi ska fortsätta stödja det lokala kultur- och föreningslivet. Många är de ideella eldsjälar som behöver stöttning och uppmuntran. Vi är en kulturkommun, så kultur- och fritidsaktiviteter är viktiga för oss. Vi kommer fortsätta se på olika möjligheter att samarbeta över kommungränser i vissa frågor, med målet att vara en stark region som står sig konkurrensmässigt. Vi ska fortsätta fokusera på kommunens goda finansiella ställning med ett hållbart resultat som mål. Vi ska jobba vidare med att implementera trygghetsskapande teknik i verksamheterna som en del av utmaningen med att möta framtidens demografiska landskap. Jag vill faktiskt även här lyfta in ett citat ur SKRs ekonomirapport. Jag citerar. En annan viktig lösning i pusslet för att klara den framtida utmaningen är självklart också att förändra arbetssätt och arbetsmetoder genom att bland annat bättre utnyttja ny teknik och digitalisering. Med tanke på den förväntade ökningen av antalet invånare över 80 år är möjligheten till digitala lösningar inte minst intressant inom äldreomsorgen. Använda den potential som finns i redan befintliga tekniska lösningar inom framförallt hemtjänst. Om befintlig teknik används på ett klokt sätt så finns möjlighet att klara att ge fler brukare god omsorg med bibehållen kvalitet, även när det blir svårt att rekrytera nya medarbetare.
Slutcitat. Jag väljer att avsluta mitt anförande här nu med några ord från Barack Obama. We are the first generation to feel the impact of the climate change and the last generation that can do something about it. Den gröna omställningen av samhället måste fortgå och Arvika ska vara en aktiv part i detta livsnödvändiga arbete som vi faktiskt står inför. Tack för ordet. Tack Peter, och du höll dig undan luckan, jag märkte du. Fortsätter vi med Kristina Bengtsson Nilsson, Moderaterna. Ja, tack ordförande. Och övriga i rummet här. Vi har många som har sett fram emot den här debatten. Så att det blir väldigt spännande nu att lyssna in alla under kvällen här. Eller eftermiddagen. Men jag vill börja med att vi moderater skulle gärna kunna stå här och dra upp en lång, lång lista med satsningar som vi naturligtvis skulle vilja genomföra. Men precis som Peter var inne på så ser vi också att det här är en ohållbar möjlighet för oss att bara ha en massa önskningar. Och det kan låta positivt att vi har mycket förslag och så, men det är ju så att reformer och satsningar måste betalas av alla medborgare i kommunen. Det är skatteintäkter vi lever på. Och det finns ingen skattkista att ösa ur. Det ligger därför i vårt ansvar som politiker att både ta beslut om positiva satsningar, men även våga prioritera bort saker som kan uppfattas negativa. Vi moderater vill föra en politik som skapar ett Arvika som är attraktivt och som erbjuder en god samhällsservice utan att slösa bort kommuninvånarnas pengar. Och Peter var också inne på kostnadsutvecklingen. Vi ser att den ser absolut inte bra ut. Den verkar ha ökat med ungefär 6%. Och vi ser och vet att det är vissa verksamheter som är mycket oförutsägbara, till exempel individ- och familjeomsorgen, som har väldigt tufft. Det är svårt att påverka, men vi måste ändå fortsätta att försöka finna andra lösningar. Det som däremot går är att se över arbetssätt, som SKL också var inne på. Goda exempel från andra kommuner. Att våga konkurrensutsätta kommunens olika verksamheter ser vi också som nödvändigt. Vi har även tidigare varit inne på att lägga ut verksamheter på entreprenad, särskilt i våra landsbygdsdelar, och på så sätt göra besparingar. Och det kräver naturligtvis åtgärder. Kommunen är inte en skyddad verkstad, utan ska ge bästa möjliga service till lägsta möjliga kostnad för våra invånare. Basera upp ägardirektiven i det bolag där det är möjligt. Det ska vi också kunna se över. Om bolagen gör jobbet mer effektivt och därmed får mer vinst, kan verksamheternas kostnader minska och därmed så får de en bättre balans i sin ekonomi. Näringslivet har vi varit inne på många gånger från Moderaternas sida. Det är lika så den här gången. Vi behöver fortsätta att utveckla det här med näringslivet. Det finns stora möjligheter att öka tillgång till arbete, men idag möts entreprenörer och företagare av många hinder. Främst när det gäller möjligheter till lokaler och mark i skyltlägen som företag ofta önskar. Avsaknad av färdigplanerad mark och långa handläggningstider är exempel på att strategin i verksamhetsplanen inte hänger samman med handling. Brickad mark är också något som återkommer och som sätter käppar i hjulet för företagen. Men även för privata som vill bygga naturligtvis. Arvika måste ha en strategi för att kraftigt förbättra näringslivsklimatet. Svenskt näringsliv gör varje år en ranking av företagsklimatet i Sveriges kommuner. 2017 hamnade Arvika på plats 156 av 290. Och däromkring har vi placerats de senaste åren. Och på den allmänpolitiska debatten här för ett år sedan, då sa jag det. Står vi still så sjunker vi. Och det var precis vad vi gjorde. Vi sjönk 20 placeringar. Och Moderaterna har tidigare haft förslag som har röstats ned. Men nu tycker jag att det är dags att vi med gemensamma krafter, och nu säger jag till alla här inne, gemensamma krafter tar tag i detta här. Jag vill till en början se att vi får placering som ligger bland de 100 bästa i Sverige på nästa mätning. Så nu har vi någonting att jobba mot. Att vi idag har Nyföretagarcentrum och Innovation Park,
Det ser jag som en mycket positiv del i det hela och en pusselbit i detta arbete. Vi har fortfarande höga sjukskrivningstal i kommunens verksamheter, men även generellt i Arvika. Så att vi har mer fokus på folkhälsan är av stor vikt. Och hur länge har vi råd att ha de här höga sjukskrivningstalen? Och vad kan vi göra annorlunda? Vi vet allihopa här inne att personalsidan sliter hårt med att få ner sjukskrivningstalen. Men jag är allvarligt orolig för den utvecklingen som är att inte vi får någon förändring på. Jag vill säga några ord om hamnen och det är verkligen Arvikas pärla. Det blir mycket diskussion under samrådet och vi moderater vill se området att det ska utvecklas med företag, bostäder och inte minst rekreationsytor. Det finns privata intressenter. Där passerar du 5 minuter. Tackar. Vi ser fram emot att välkomna nya och gamla medborgare till Arvikas oas. Och gärna begär ordet sen och ta fler inlägg. Anders Bergfjord, Centerpartiet, varsågod. Herr ordförande och resten av oss här i rummet. Tidigare heter den här debatten för prioriteringsdebatt har jag fått höra. Det tycker jag är ett bra ord också och det fick mig att börja tänka på att vi kan komma med önskelister, punkter på ett papper. Det här vill jag ha, det här vill jag ha. Jag vill istället se på helheten. Hur kan vi göra för att sy ihop hela påsen? Kan det vara så att besparingar på ett konto eller på en verksamhet gör att det blir dubbelt så dyrt i ett annat konto eller på ett annat, i en annan verksamhet så har vi gjort bort oss. Det här är inte alltid så lätt att se. Men allt för ofta så ser man det här. Och de som ser det är de som jobbar längst ner, längst ifrån chefer och längst ifrån oss politiker. Och de behöver vi fånga upp, höra på och ta till oss det de sa och säga. Då tror jag vi kan spara pengar. Tjäna pengar, det gör vi inte på det här viset kanske. Vi ska hålla oss till den kommunala kärnverksamheten. Och som kommun så behöver vi bli en bra, bättre arbetsgivare. Det ska vara kul, man ska vara stolt över att jobba inom kommunen. Man ska känna samma stolthet som jag gjorde när jag fick den här pinsen här nu med Arvika kommunvapen. Jättestolt är jag för att få den här. Och den stoltheten vill jag ska syns i hela vår verksamhet. Det gör man inte genom att göra saker och ting sämre. Som till exempel att kost till kommunalanställda tas bort. Man får inte möjligheten att sitta och äta med barna till exempel i skolan på samma sätt som man har gjort tidigare. Jag vet att man ser över det här nu och att det ska bli lika överallt. Det ser jag som positivt. Men tänk på vad man gör. Var inte dumsnåle. Snåla inte ner på saker som egentligen inte kostar så mycket men som ger mycket, mycket mer. Det ger ett sammanhang, man känner uppskattning och man får umgås med barn och äldre på ett naturligt sätt i en måltid. Kultur och fritid är viktigt, har vi pratat om. Det som jag inte har hört än är ordet gröna näringar och turism. För mig så hör turismen till de gröna näringarna. Framförallt när vi pratar kronor och ören så är det ju skogen med det stora i de gröna näringarna just i Arvika. Dels har vi mycket skog men vi har också flera mindre och större entreprenörer som avverkar skog ganska långt ifrån det stället där de faktiskt bor. Jag skulle säga att vi är överrepresenterade i Värmland, Arvika företag. Skogen, sen kommer jordbruket som förser oss med mat. Ja, har vi inte mat, kan vi inte försörja alla människor på jorden med mat så stuper resten också vad gäller miljön. Det måste vara steg ett att vi föder vår befolkning med hälsosam mat som inte förstör miljön utan är med och bidrar till att vi gör vår planet till någonting bättre. Det är också en energifråga. Att vi använder mark på det absolut bästa sättet för att optimera. Nummer 3, det är också en
form av krisberedskap, att vi klarar oss själva. Sen glöms det ofta bort att de här små entreprenörerna, små brukarna som har maskiner, ofta gör saker och ting utan att ha betalt för det. Någon har kört i diket. Jag skulle säkert säga att flera av er har sett någon som har kört i diket idag. Ofta kan det vara så att man får på hjälp och bli uppdragen i diket av en jordbrukstraktor och man behöver inte ringa till någon som kommer och drar upp en med en lastbil. Detta gör man helt gratis och bidrar till, ja, i slutändan att ett högre BNP, såklart, att kan köpa en maskin och du kan bruka det på flera olika sätt. Du får vägen röjd för snö också kanske. Sist får du öppna landskap, vilket som man framhåller som nummer ett när man pratar jordbruk. Kanske för att det målar en väldigt bra bild. Jag skulle säga att det är inte det viktigaste, men det bidrar ju till skönheten i landsbygden också. Tack. För att vi ska kunna binda ihop allt det här så krävs det att infrastrukturen är bra. Fibern är bra, men vi behöver, som Peter Söderström också talade om här, vägar. Vi måste lägga mer krut på att underhålla våra vägar, för det kostar för mycket att anlägga nya. Tack. Och där passerar du 5 minuter. Tack, Anders. Vi fortsätter med en Anders Skogberg, Sverigedemokraterna. Har ni satt igång tidtagen nu? Jag suger lite på det då. Herr ordförande, nu får vi möjlighet Sverigedemokrater och säga några välvalord förhoppningsvis. Vi Sverigedemokrater, det är många av oss nu som är nya här i kommunfullmäktige och det är väldigt, väldigt mycket att sätta sig in i. Men genom att sätta sig in och bemöda sig tiden så ska vi agera seriöst därefter. Och som ni vet så är vi obundna och bra beslut stöder vi, som vi bedömer också som bra beslut naturligtvis. Och vi skulle gärna vilja förändra mycket, men en sak vill jag speciellt fokusera på idag, och det är våra ungefär varje årskull 260, lite dryga 250 barn som föds varje år, som blir vår framtid, som vi ska lyfta fram på ett bra sätt. Och vad är ett bra sätt? Ja, när jag har haft en dotter som går i skolan, som har kompisar som av och till har varit självmordsbenägna, 5-6 stycken. Det är skrämmande. Likaså att mindre än 80% av barnen som går ut nian får fullständiga betyg när de går ut skolan, grundskolan. Och så har det varit 10-15 år och det är ingen skillnad. Då kanske inte behövs vackra tapeter, utan det krävs att vi bryr oss mer om barnen. Mjukvaran. Vi ska kämpa för att frigöra pengar i budgeten för att barnen ska få det bättre. Tyvärr är mycket positivt och det är mycket som måste göras. Men tyvärr så finns inte pengarna till att göra det allt vi alla här inne vill. Tyvärr. Och det vi reserverar oss mot i höstas har ändå inte fått en hör då, men det har fått det nu. För nu börjar vi tala om ekonomin som vi måste hjälpas åt och göra det bästa av här. Som exempel så backar vi de senaste 10 åren, så har snitt har ökningen av vård- och omsorgskostnader varit 30%. Det skulle innebära följande år, varje år skulle det stiga med samma trend, 18 miljoner. Det är 55 miljoner på 3 år. Var kommer de pengarna ifrån? Utrymmet finns inte. Vi kan inte höja skatterna mycket. Vi kan höja avgifterna något kanske. Och så är det bidragen. 57% är skatteintäkter. Nu måste vi hjälpas åt. Hur kan vi öka intäkterna? Jag skulle vilja se att
Det bildades en grupp som tog tag i det här gemensamt. Alla här inne hjälpte så. Jag skulle vilja att vi utbildade oss och blev vassare på det här. På ekonomin, för det är det vi kan göra reformer med. Men det är jättebra att det här är uppe och Peter har talat i de termerna. Ann-Kristin också. Och det är jättebra att vi tar det här, för det är så viktigt. Och jag bara läser mer och mer och jag ser hur beroende vi är av omvärlden tyvärr. Och våra möjligheter är relativt små, men låt oss kämpa tillsammans. Som sagt, det finns mycket annat att göra och vi ska lämna in en oppositionsbudget i år och vi kämpar alla sverigedemokrater som är aktiva tillsammans. Sätt oss in i verksamheterna och sätt in oss i siffrorna och försöka ta fram det vi tror på är så bra som möjligt budget. Och jag hoppas, även om det inte får något gehör, att det finns delar som är intressanta även för majoriteten. Jag nöjer mig där. Tack så mycket. Så funkar det dessvärre inte i denna lokal. Tack Anders. Nästa är då vänsterns Sara Hedelin. Och då ska jag innan du börjar Sara påminna samtliga er inom att mikrofonen där går att höja och sänka. Så släpper ni att stå som såna här martallare säger jag då. Lite vinn och krokot för att komma ut och prata i mikrofon. Utan vri gärna på den så att det passar er när ni har hamnat där. Så. Tror du att det här funkar eller? Jättebra. Perfekt. Kamrater och presidium, ärade presidium. Jag vill framförallt säga ärande presidium för att herr ordförande känns lite... Det är en kvinnlig majoritet i presidiet. Jag har gjort visual aids här. Av en var efter förmåga åt en var efter behov. Det här är vad man kallar den socialistiska bergspredikan. Och då tänker ni, aha, här står hon och citerar Marx. Fel. Det var inte Marx som myntade det här begreppet utan det kommer från apostlagärningarna till en början i Bibeln och sen Louis Blanc. Så nu vet ni det. Våran utopi kan vi säga är inte ett kommunistiskt samhälle utan 6 timmars arbetsdag. Vi kommer dit men vi vet att ni inte är med på det än. Så vi menar att fler händer i verksamheterna är väldigt viktigt och Peter lyfter ju fram det. Att vi har fler händer. Sen jämställdhetssamordnaren är vi överens om i majoriteten. Och vi ser väldigt fram emot att den kommer i arbete så snabbt som möjligt. Sen pratar vi, jag vill koppla till Anders från Sverigedemokraterna. Alltså ökad bemanning inom elevhälsan kommer att spara enormt mycket pengar och lidande. Vi ska ta det i tid. Sen för att lärarna ska vilja jobba i skolan så vill vi ha mentorer som jobbar med mentorskapet. Lärarna ska ägna sig åt det de är utbildade för, undervisa. För att komma till bukt med problemen på inom överförmyndarnämnden så vill vi ha en kommunal ersättning till gode män som Kristinehamn har. Kommunen står för ersättningen, sen ansöker kommunen om att huvudmannen får betala det och har inte huvudmannen resurser så får kommunen stå för det. Vi vill permanenta bidraget till kvinnojouren. Det är helt orimligt att den här viktiga verksamheten får ansöka om bidrag varje år. Det gör ingenting för långsiktigheten. Aktiv integration. Integration med tolkar och så vidare borde finnas på biblioteket. För biblioteken är en central demokratisk institution i kommunen. Sen har vi 2 förslag som faktiskt inte kostar egentligen. Låt verksamheterna organisera sig. Alltså skönsmomodellen till exempel som man har testat inom Gunnarskog. Och alltså, som Anders Bergfjord sa att det är bättre att de som är ute på golvet beslutar om verksamheten än chefer långt bort. Sen det sista, klimatanpassa maten. Ni har säkert hört talas om 100 gram rött kött i veckan. Eat Lancet Commission som har räknat på vad vi kan konsumera för att jorden ska kunna bibehålla. Alltså att klimatkrisen inte ska skena.
vi bör fundera över det i offentlig verksamhet. Tack så mycket. Tack Sara. Och vi fortsätter med Liberalernas Gösta Fredin. Ordförande och alla ni övriga i salen. Vi liberaler konstaterar till att börja med att Arvika sedan många år har byggt upp en god ekonomi. Och detta är mycket bra. Men vi ser orosmoln på den ekonomiska himlen. Och de är väl beskrivna av Peter Söderström och även av Kristina Bengtsson Nilsson. Men jag kommer också att beskriva dem för det känns som en väldigt viktig del i processen här framöver om pengar. Antalet äldre och yngre ökar medan antalet i yrkesverksam ålder minskar. Alltså utgifterna ökar men intäkterna minskar. Trots fattade beslut om ny- och ombyggnationer finns det behov att fortsätta bygga ut och förnya skola, förskola liksom att skapa förutsättningar för fortsatt utveckling och tillväxt i Arvika. Men varje investering medför en ökad driftskostnad. Vi liberaler står helhjärtat bakom att vi möter behoven inom skolan och för ett gott liv för de äldre samtidigt som vi vill skapa ökade förutsättningar för tillväxt och utveckling. Vi anser också att en fortsatt sund ekonomi är ett viktigt mål, liksom att hålla kommunalskatten så låg som möjligt. I de här målsättningarna så finns det motsättningar som oroar så länge man inte samtidigt pekar på nedskärningar som kan bidra till balans mellan inkomster och utgifter. Det är svårt att skära ner, men då extra viktigt att inte dra på sig högre kostnader än nödvändigt. Sulvik Jössefors är ett exempel där förslaget från förvaltningen skulle leda till en minskning av driftskostnaden med bibehållen kvalitet, men fullmäktiges beslut ledde till cirka 5 miljoner i ökade driftskostnader. Värt att fundera i de termerna i fortsättningen också. Några specifika nedskärningar är vi inte beredda att peka på i dagsläget, men det måste vara en viktig uppgift i budgetarbetet att hitta sådana möjligheter som bidrar till en fortsatt stabil ekonomi med respekt för att medborgarna själva ska kunna styra över så mycket som möjligt av sina egna intjänade pengar. Däremot har vi lätt att peka ut en massa områden som vi vill satsa på extra, och jag ska ge några axplock bara. Skola och förskola behöver ökade resurser för att täcka upp underskott och finansiera ny- och ombyggnader och att förbättra lärarlöner och på olika sätt höja kvaliteten. Vård och omsorg har också ett budgetunderskott att täcka. Behov att finansiera ny- och ombyggnader, till exempel Nybacken, och att höja kvaliteten och inte minst planera för fler äldre med omsorgsbehov. Infrastruktursatsningar som känns angelägna är ett flertal. Pallängsvägen har vi tagit upp tidigare, och den behöver utvecklas för att ta emot ökad trafik, bland annat till och från det nya hamnområdet. Arvika centralaste delar vill vi vara med och utveckla för att skapa ännu mera attraktion. Mera med plats för cyklister, gående och kollektivtrafik, men lite färre för bilarna. Hamnområdet, det kräver stora satsningar i infrastruktur, planfri korsning ska vi ha och flera bra passager behövs för att det ska bli en god funktion i hela centrum. Och vidare, när RITS nu invigs så finns det ändå kvar behov att ytterligare utveckla kulturkommunen Arvika. På landsbygden behöver fiberutbyggnaden fullföljas så att alla som önskar kan få detta. Fler LIS-områden ska inrättas och marknadsföras och stödet till enskilda vägar behöver säkerligen höjas. Vi behöver bygga fler bostäder som helst i attraktiva lägen. Och där är ju trygghetsboenden en sak som vi verkligen behöver ha i fokus. Det här är exempel på satsningar som vi tycker i Liberalerna är angelägna. Men sammanfattningsvis, vi vill utveckla Arvika till en ännu bättre, tryggare och attraktivare kommun. De möjligheterna finns. Men den ekonomiska utvecklingen oroar. Och vi måste söka vägar för att bibehålla en sund kommunal ekonomi. Allt vi önskar kan vi nog inte räkna med att genomföra på kort sikt. En viktig budgetprocess väntar oss alla. Tack. Tack Gösta. Då fortsätter vi med Miljöpartiets Alina Koltsova.
Tack ordförande, ärade ledamöter, åhörare och press. Jag tänkte börja med att prata lite om landsbygdspolitik och småföretagare. Och vi i Miljöpartiet vill stå för en landsbygdspolitik som går hand i hand med grön politik. Vi vill att Arvika kommun ska upphandla mer närproducerade livsmedel och således uppmuntra småföretag samt lokala bönder eller småbrukare. Vi borde arbeta för att öka medvetenheten av vikten av det lokalt producerade. Detta skulle då stimulera unga bönders situation, men även andra av kommunens invånare till aktivitet på olika sätt. Detta kan gälla försök med stadsodlingar, koloniodling, nya skolträdgårdar eller bara försök hos producenter av matvaror. I samband med detta vill vi även uppmärksamma fördelen och det allt mer tryckande behovet av fler kolonilotter. Centerpartiets Anders Bergfjord nämnde lite om krisberedskap. Och vi i Miljöpartiet är på det spåret att just det som jag nämnde skulle kunna höja intresset av att arbeta med lantbruk och vara ett tecken på att kommunen uppskattar och vill ta tillvara på sina lokala producenter. Angående krisberedskap igen då, för att se på saken ur detta perspektiv, och är det här därför den här ökningen behövs av den lokala produktionen vad gäller livsmedelsresurser. Gällande Arvika centralort så har tyvärr centralorten stort problem med dålig luft. Något som i huvudsak biltrafiken i stan kan sägas vara skyldig till. Vi vill förbättra luftkvaliteten genom att ta bort parkeringsmöjligheterna på torget och istället rikta det som klarar av en 5 minuters promenad till parkeringen vid centrums utkanter. Med det så måste jag poängtera att vi vill inte klippa bort färdtjänsten. Den ska fortfarande rulla igång för de som behöver. Gällande skola, till att börja med så vill vi se över de resvägar och resesätt som finns tillgängliga för skolbarn och arbeta för säkrare vägar och resor till och från skolan. Skolskjuts i form av buss används för elever utanför Arvika tätort och vi vill utnyttja denna resurs. Vi vill att skolskjutsen i mån av plats också ska kunna användas inte bara av eleverna utan även av andra landsbygdsbor som upplever ett behov av detta. Väl framme i skolan vill vi att skolmaten ska vara kvalitetssäkrad. Detta skulle exempelvis innebära sånt som att maten är fri från palmolja exempelvis. Även de övriga instanserna inom kommunens verksamhet som sysslar med mat som äldrevården, det vill vi också inkludera i det. Vi vill också uppmärksamma den genomgripande utbildning som om NPF-diagnoser som lärare i kommunens skola i dagsläget får. Det ger ökad möjlighet till inkludering i skolan, något som enligt forskning är att föredra framför differentiering. Och vi vill verka för att den här praxisen fortsätter. Vi vill dessutom se till att Arvika kommun har ambitiösa och tydliga mål om fossila utsläpp och arbetar mot en nollvision inom en relativt snar framtid. Ordförande, hur mycket tid har jag kvar? En och en halv minut. Då vill jag passa på att med tanke på klimatet. Vår kommunalråd Peter Söderström citerade Barack Obama. Nu ska jag se till att citera Frankrikes president Emmanuel Macron gällande detta. Nous ne sommes pas isolés du monde. Le monde frappe à notre porte. På svenska blir det alltså. Vi är inte isolerade från världen. Världen knackar på vår dörr. Tänk på detta gällande miljö och klimat. Tänk på detta gällande krisberedskap. Tusen tack för att ni lyssnade på mig. Tack Alina. Och då avslutar vi gruppledarrundan med Susanne Engstad-Clark, Kristdemokraterna. Herr ordförande, kommunfullmäktige, ledamöter, övriga åhörare. Vi tycker 3 uppgifter är viktigast. Det är skola, då lärande och stöd, trygghet och äldreomsorg, vård och omsorg då. Vi vet ju redan att det kommer behövas mer pengar i budget för lärande och stöd.
dels genom mer pengar i budget för LSS, där det har gjorts förändringar. Med de som har 20 timmars behov, där ska kommunala stöd betala. Och det de som har behov över 20 timmar, där de ska få statligt stöd. Det är en ganska ny förändring där. Och där vet vi att det kommer att behövas mer resurser. Mer resurser i skolan är ju förstås då sjukfrånvaron på förskolan som ligger på 15% var sista siffran jag hörde. Och där vet vi ju också att det måste in mer resurser. Vad som är positivt i skolan dock är att renovering är ju på gång i Sulviksskolan och att det nya högstadiet blir byggt. Det blir en positiv i framtiden. Vi har också ett stort problem med droger i Arvika. Något som har med sig förödande konsekvenser för hela familjer. Där föräldrar blir av med vårdnaden för sina barn. Något som måste ses över hela vägen då det påverkar många delar av kommunen. Också lärande och stödsbudget. Där behövs också mer resurser. Trygghet. Vi har nyligen lämnat in en motion om övervakningskameror på offentliga platser. Vår motivation är att tryggheten måste stärkas hos folk. Det har visat sig vara mycket effektivt med övervakningskameror. På det sätt att bara känslan är trygg att någon är med. Sen är det ett värdefullt hjälpmedel för polis och domstol att använda sig av. Både när det gäller att klara upp fall, som att kanske kunna förebygga vissa brott. Inom äldreomsorgen, förutom skolorna då, så är det ju många äldreboenden som behöver rustas upp och byggas ut. Solgården i Sulvik är ju ett sådant som har förutsättningar för en god utbyggnad. Vi har i Arvika kommun fortfarande hög sjukfrånvaro hos personalen på äldreboenden. En specifik åtgärd kan vara att renodla, om man säger, arbetsuppgifterna. Där undersköterskorna inte ska städa på äldreboenden, utan att det ska ju städpersonal göra. Det är ett väldigt viktigt yrke i sig. Inte skulle man bli lärare städa klassrummen efter eleverna. En redovisning och presentation av Arvika Eda demensförening visar att det blir fler diagnostiserade med demens tidigare i livet. Eller så har vi blivit bättre på att identifiera hjärnskadan, vilket det rent tekniskt är. Demensboenden vet vi kommer att behövas fler utav, och det egentligen borde planeras nu. Vi tycker vi borde kunna lokalisera mark och kunna erbjuda ett eller flera privata äldreboendeföretag att etablera sig på här. Dels för att kunna erbjuda ett bredare val och för att vi som kommun kanske inte behöver äga alla äldreboenden. Det som jag nämnt här handlar om prioriteringar. Vi KD Arvika tycker att det här är, eller borde vara, först på listan före många poster som så mycket, alldeles för mycket, har lagts ner på till exempel RITS. Vi hoppas dock att det kommer att vara god ekonomi i den byggnaden och att det kan bli intressant och utnyttjat av många positiva evenemang. Men det var ingen prioritet möjligtvis. Sen var jag också mycket skeptisk till parkeringen på Palmviken som kostade cirka 2 miljoner. Trevligt med utsmyckning, men det gav inga fler parkeringsplatser. Kanske ett tvåvåningsparkeringshus hade varit bättre. Det är förstås många föreningar som också önskar fler kommunala bidrag. Och då krävs det mer personal att handlägga ansökningarna och då fler kontor. Men det genererar ju inga pengar, utan det är ju rena utgifter. Här kanske pengarna borde läggas på exempelvis LSS, men det finns också andra aktörer som kan vara med och hjälpa och stödja föreningar. Men de som behöver stöd och service, de har ju ingen annan väg att gå. Vi tycker inte det är någon lösning med skattehöjning. Tror istället att det är direkt skadligt. Det behövs tas på större allvar då det är folks levebröd vi har att göra med. Tack. Och där räcker du nästan 5 minuter.
Någon har ju varit inne på gröna näringar och någon pratar om kött. Det känns nästan som det är korsläppa på våren, vet ni. Nu tänkte jag lämna ordet fritt och det är redan 7 stycken som anmäler sig på talarlistan. Så. Så en del har tjuvat, så inte ni tror liksom ni som räckte upp handen nu då, utan ja, jag såg honom först och sen så blandar jag er lite här nu. Ingela, Sten, Nils Gunnar, ta ner. Jonas, Camilla, ta ner. Sebastian, ta ner. Henrik, ta ner. Isa, ta ner. Maria, Rönnehäll. Anders Skogberg, han blir sån här återfallsförbrytare, han hamnar i kolumn 2. Håkan kan ta ner. Peter kan ta ner. Då känner ni er nöjd. Ni får fortsätta att vinka sen, vet ni. Det är helt okej. Okay. Ja, till vilken jättenytta, men ändå, för det är ingen som kommer ihåg när jag är väl färdig. Robert Aronius, Barbara Hinsberg, Valund, Jan Wettmark, Paul Jonsson, Kenneth Johannesson, Sara Hedelinis, Gunnar Andersson, Ingela Jonsson, Sten Fransson, Jonas Ås, Camilla, Sebastian, Henrik, Lisa, Maria, Håkan, Peter. Och sen börjar vi om på rad 2 sen. Nej. Gör det inte. De har pratat i sin form som gruppledare. Sen begär de sitt första inlägg. Så. Jo, det gör han. Det har du alldeles rätt i. I'm so sorry. Nej, det var inte alls meningen. Det var inte alls meningen. Du hamnar där, Anders. Alldeles rätt. Men då börjar vi med Robert Aronius, Centerpartiet. Och nu är det 3 minuter som gäller. Och jag knackar lite försiktigt när det är 15 sekunder kvar. Tack, herr ordförande. Om vi ska kor i korutsläpp så vill jag i Centerpartiet vara först ut. Satsningar på företagandet, ja, det säger vi varje gång. Men vi i Centerpartiet ser det som viktigt. Vi har ett förslag är att vi ser över möjligheterna för nybyggnation för företagande. Att det ska finnas klara förslag för företag som kommer och vill bygga i olika områden där bygglov och planer redan är färdiga. Så att indirekt så de bara behöver kunna säga ja till förslag för att kunna börja bygga. Och då är alla områden i kommunen så att de kan verkligen satsa där de vill. Att genom en tät dialog med företagen om deras utvecklingsplaner så att de ska behöva ta år för att utveckla sina idéer. Och det är inte så att kommunen ska vara med och bromsa utan hjälper till i den utvecklingen. Glasskogen, inför valet så sa alla partier att de var positiva till utvecklingen, att utveckla Glasskogen. Alla ville jobba för det. Vi i Centern vill gärna att vi påbörjar arbete med att starta en arbetsgrupp för detta. En grupp av politiker och företagare som har ett intresse i området, exempelvis Glasskogsstiftelsen. Att vi i Arke kommun ser över möjligheterna inom det området, utvecklingsmöjligheterna för nya företag. Att vi i kommunen jobbar för att få en ingång till Glasskogen via Arvika kommun. Så ingen annan kommun tar de möjligheterna. Helst säger jag att det är från Glava som hela tiden har sett att en inkörsport till Glasskogen. Att exempelvis använda Glava byalag nu för att komma igång och hjälpa till i detta arbetet. Vi ser även på järnvägen att det är en viktig fråga. Att arbetet av Stockholm-Oslo 255 är väldigt viktigt för Arvika och det är någonting vi alla måste jobba för. Sen skrev jag även upp att Sara i Vänsterpartiet jagar köttdjur. Jag tycker som en känd socialdemokrat sa någon väldigt bra här för ett tag och citerar: jagar vi kon så skjuter oss inte i foten utan vi skjuter oss i huvudet. Så istället har rätt mat på tallriken. Den svenska djurproduktionen är en av världens bästa och jag är stolt att Arvika köper så mycket lokalt som de gör. Och det ska vi fortsätta med. Tack. Tack, Robert. Vi fortsätter med Barbara Hinsch, Miljöpartiet.
Ja, ordförande. Punkt ett vill jag uttrycka min förhoppning och min förväntan att vi alla här som sitter här får all information om den planerade vindkraftsparken så att vi får en bild av hela projektet och kan diskutera det öppet och intressant kanske. Punkt två, jag är med i styrelsen Glasskogens stiftelse när jag var med där. Och de jobbar ju otroligt där med turismen och har inte fått höjd bidrag på sen 2012, och då var det inte mycket, och innan dess var det i stort sett ingenting. Så för att bara lägga om alla vandringsleder efter kalhuggen här och där behöver de dubbelt så mycket bidrag. Alla kommuner måste egentligen hjälpa till, för de går verkligen på marginalen. Sen är det, vill jag påminna, att vi i Miljöpartiet vill gärna att man bygger elevbostäder i gamla byggnaden av centralskolan. Där kan ju då kanske också ensamkommande bo. Och då har jag kommit in på skolan. Anders, du pratade om det, vi måste bry oss om eleverna. Och då tycker jag att vi har alldeles för stora klasser. Centralskolan, Kyrkbyskolan, de har upp till 28 elever. Det betyder alltså en lärare där som ska hjälpa alla elever att kunna utveckla sig marginalt. Måste alltså gå in på 28 olika individer med 28 olika förutsättningar vad det gäller förutsättningar och lära in kunskapsnivån, tillit, koncentrationsförmåga, intressen. Och läraren har ju, som man hör, alltså mycket att göra med det, bara att skaffa arbetsro. Han kan ju inte se 28 elever. Han kan inte bygga upp något personligt med 28 elever. Jag tror inte ens att det skulle kosta mer. För man kunde spara in så där väldigt mycket på stödlärare, speciallärare, på sjuksköterska timmar, också på placeringar av stökiga ungdomar. Kanske det går ut på noll till och med. Vem vet? Jag vet att jag biter på granit här. Alltid heter det, vi har inte råd med mindre klasser. Men jag tycker att man borde fundera på saken. Tack Barbara. Vi fortsätter med Börje Wahlund, Moderaterna. Herr ordförande. Kommunernas förutsättningar att klara välfärdsuppdraget blir allt sämre nu. Vi ser framåt, med alla prognoser säger ju det här. Vi blir ju allt äldre och det blir allt färre som är yrkesverksamma. Och det här måste vi göra någonting åt tillsammans nu. Och jag vet inte, när jag läste Arvika Nyheter för idag här, så såg ni igen vad SNS hade i sin kommunrapport för 2019 här. Och det finns ju ett antal uppslag där som man kan arbeta vidare på. Och det känns att det måste vi ta tag i. Och alla har ju det här dilemmat, så att då ser jag att då ska vi kunna samverka mer med olika kommuner. Och även region måste komma in i sammanhanget. Och det är ju en del på gång här också. Vi har här gemensamma teknik i väst då. Och där gäller det att vi ser till att vi verkligen får en effektivitetsvinst på det här. Vi ska kunna visa den potentialen här. Och likadant det här med gemensam överförmyndarnämnd, att vi ska kunna få tillräckligt bra rättssäkerhet, för det har vi en del att göra. Vi kan alltså få en kvalitetsförhöjning där också, om vi satsar. Det är ju inte bara att samordna, utan vi måste satsa också. Och det finns ju även med Region Värmland, det här med vårdteam som nu startar med Arvika sjukhus som bas. Och det kan vi få en kvalitetshöjning för de multisjuka. Och förhoppningsvis kanske också säga att vi kan spara pengar och bli effektivare och jobba på ett smartare sätt. Men det går att göra mycket mer, och nu tänkte jag så här lite grann att spåna och lite grann som ett tips för budgetberedningen vad jag tror om det här. Och en sån här uppenbar del är att samordna löneutbetalningar. Vi ska inte behöva egen kommun ha egen löneutbetalning. Det kan vi samverka många fler här och
få en mer effektiv verksamhet. Om man tittar på exempel på Volvo så har de sig jättemånga som de arbetar med, och det är ju en ren administration. Det ska man göra så smart som möjligt. Det går även att dela på olika experter, så här mellan kommuner, verksamhetsutvecklare, så att man säger flera kommuner kan få den expertis som man behöver, och då kan det kanske vara lättare att rekrytera till de tjänsterna också om det finns en större bas. Och lite grann om man tittar på alla remisser vi svarar på, så ska ju inte alla kommuner sitta och svara på de remisserna. Det kan vi göra kanske samlat på ett bättre och effektivare sätt. Så där finns ju en hel del att göra på olika tjänster. Och tittar man sig inom gymnasieskolan så finns det jättemånga gymnasieprogram där, och alla de tycker inte jag levererar klickbra, och det finns mer platser än vad vi behöver också. Och det finns utvärderingar hur de här lyckas, och till exempel gymnasiekvalitet.se kan man ju titta på. Då kan man se att vissa utbildningar ger väldigt bra chans att få ett jobb och väldigt bra löneutveckling också 5 och 10 år framåt. Så där finns en stor potential att göra någonting. Och även inom välfärdsområdet så finns stora chanser att göra saker. Vi har ju nya perspektiv som en grund där, men vi måste få till verkstad. Och nu den nya Region Värmland med Värmlandsrådet skulle vara en bra bas där. Där passerar du 3 minuter, Börje. Ja. Ska jag notera dig för en ny runda? Kan väl göra. Jan Wettmark, Moderaterna, varsågod. Nu vågar jag inte säga det jag ska säga först, för att då kör igång den här telefon. Det, jag har nämligen 2 ordningsfrågor. För det första, det är bra att vi är artiga och sånt där. Jag har haft upp detta en gång till för några år sedan i fullmäktige. Alltså vi hälsar välkommen till pressen och alla som sitter här och en och andra. Vi kom faktiskt överens om att nu hela efter vi nöjer oss med att bara säga, ja, jag vågar inte säga det ordet än, för då tror jag vi nöjer jag oss kan med säga det. Att jag, för jag vet vad överenskommelsen där var, att det var från talarstolen, så säger tilltalaren den som sätter ordförande och i övrigt ingen. Ja, precis. Då har jag fått rätt. Undvek jag också ordet som du märkte. Ja, det är bra. Sen har jag en annan fråga som jag inte får gehör för, men det finns inget ålderstillägg för pensionärer när det gäller den här tiden som du har nu, vet du. För vi har lite, vi pratar lite saktare och sånt, vet du, så att nej, det är ju möjligheten att begära ordet fler gånger då. Ja. Så. Ja, ja. Okej. Okay. Ja. Herr ordförande. Därför de pratar om demensboende. Ja. Okej. Okay. Ja, nu blir det däremot ingen önskelista eller sånt där som man kanske tidigare har stått och ja, också har varit delaktig i då. Utan jag pratar ju mer om budgetdisciplin. Vi ser ju vart vi är på väg. Vi får ju skräcksiffror från SKL och sånt där, och hur mycket skatten ska höja så man inte gör någonting. Och så jag tycker att budgeten, det, lägger man en budget så ska den också hållas. Och därför skulle jag vilja återinföra de årliga såna effektiviseringarna som arbetslag gjorde under många år. Personalen hade som uppgift att tillsammans leta efter effektiviseringar på deras arbetsplatser. Vad kan vara på skolor eller vårdhem eller vart det nu var. Och ibland så hittar man då pengar som man hade fått. Då kan man kanske fått i uppgift att hitta nu 175 000 på Agneterbergsskolan exempelvis. Då. Kanske inte hitta allt, men man var alltså delaktiga. Personalen var delaktig och det blev en ökad förståelse för själva budgetarbetet. Det var viktigt att hålla en budget. Så att vi hade ju sånt här under 15-20 år, och det är för att då tog man fick ingenting för kostnadsökningar i verksamheterna, alltså när man ska köpa varor och tjänster, utan det fick helt enkelt verksamheterna stå tillbaka för. Så då blev det en naturlig effektivisering tack vare det. Så att nu vet jag inte på vilket sätt, om vi ska ange någon procent eller något sånt där, det kan Peter Söderström få fundera på, men gör så att personalen återigen får bli delaktiga i budgetarbete. Det ger, och det, även om man nu råkar ha stora underskott, så har inte det med det att göra egentligen, utan
Och då lär de som är anställda, man läser mycket på det här. Man kan växa som människa också. Och sen skulle jag faktiskt avsluta med en liten smäll också. Jag tycker faktiskt att under 2020, eller säga att ni sparar till 21 om ni vill vänta, men man måste kunna säga att verksamheterna ska spara 1% alltså i ert budgetarbete då. Årligen borde rimligen kunna gå en hundradel av sin budget. Och samtidigt så tycker jag att bolagen, de har faktiskt lättare för att de ska kunna få en 2% i sparbeting varje år också. Dessa pengar kommer mycket väl till nytta i framtiden för oss, det kan jag ju lova. Har det inte gått 3 minuter snart? Jag hörde min lilla försiktiga knackning, det hade gått 2.45 då. Förlåt, jag hörde inte knackningen. Men det är bra, tack för mig så länge. Tack Jan, då är nästa Paul Jonsson, Moderaterna. Herr ordförande, dagens allmänpolitiska debatt känns ju lite extra angelägen med tanke på att den sker både i ett nytt politiskt landskap i kommunen och även på nationell nivå som kommer att få återverkningar för kommunen. Men jag tror också att den sker allra snartast i ett nytt ekonomiskt landskap. Jag vill verkligen ställa mig bakom de som har pekat på att framtidsutsikterna för den ekonomiska utvecklingen i kommunen ser rätt så tuffa ut framöver. Och jag tror att vi måste använda de här prioriteringsdebatterna faktiskt för att våga prioritera och ta en hel del tuffa beslut som ligger framför oss. Naturligtvis är det så i grunden att Arvika har relativt goda förutsättningar att möta den här tuffare ekonomiska framtiden som ligger framför oss. Vi i ett jämförande europeiskt, eller fel i ett värmländskt perspektiv, så har vi en god ekonomi, lägre arbetslöshet och ett lägre skattetryck än länet i övrigt. Och det är bra, det ska vi vårda och vidareutveckla. Men vi har också, precis som Kristina Bengtsson Nilsson pekat på, en hel del allvarliga problem som vi bör tackla här och nu. Sjuktalen är ju en sån faktor som inger oro. Den andra är ju då utvecklingen av näringslivsklimatet. Jag tror vi i den strategiska planen har sagt att vi ska sikta på att vara topp 3 i länet, men vi har tvärtom fallit. Så här behöver vi agera gemensamt för att vända den trenden, för jag tror den är väldigt skadlig i ett läge där vi behöver mer företag och fler etableringar. Och under de senaste 4 åren så har ju Arvika kommun tillsammans med de andra 289 kommunerna haft en stark hjälp av en urstark internationell högkonjunktur. Den utvecklingen tror jag inte kommer att vara linjär, utan vi kommer att gå emot tuffare tider. Det är 2 saker som jag tycker är extra viktiga. Det första är då god ekonomisk hushållning och kostnadskontroll. Här behöver vi jobba på en del verksamheter som har haft svårt att hålla budget över tid. Det är jätteviktigt, för om vi inte hanterar detta tidigt så får vi hantera det med paniknedskärningar i ett senare läge. Jag konstaterar till exempel att Kristinehamns kommun nu står för ett sparbeting med 120 miljoner kronor under de närmsta åren. Vi vill inte komma i den situationen. Nu har ekonomin räddats upp till del då utav att vi haft bra avkastning på kapital, men långsiktigt är inte det sättet som vi kan finansiera verksamheten. Det andra som bland annat Peter Söderström och andra berördes med är jätteviktigt, och det är infrastrukturfrågorna. Och det här är en rad frågor som ligger framför oss. Det är kopplat till undergången under järnvägen, det är kopplat till vidareutvecklingen av 61 och det är kopplat till de enskilda vägarna. Men jag vill efterfråga ett starkt påverkansarbete på den kanske viktigaste utvecklingsfrågan för Arvika kommun, och det är den framtida dragningen av järnvägen. Den kommer att styra jättemycket av kommunens utveckling, och här behöver vi verkligen jobba gemensamt för att faktiskt se till att det går via Arvika och Lilleström. Tack, ordförande. Tack Paul. Då är nästa på listan Kenneth Johannesson, Socialdemokraterna. Tack för ordet, ordförande. 9 av 27 kommuner i landet med högst självmordsstatistik är värmländska, varav Arvika är en av dem. Människor med psykisk ohälsa är en utsatt grupp. Och tittar vi på socioekonomiska faktorer som ekonomi, boende, tillgång till arbete och delaktighet i sociala nätverk, så ser vi en överrepresentation. Vi ser också att män är överrepresenterade
när det gäller självmord, samtidigt som vi ser att det är fler kvinnor som upplever psykisk ohälsa. En handlingsplan behöver både handla om att finna åtgärder för minskad psykisk ohälsa och åtgärder för att hantera psykisk ohälsa. Vi mår bättre när vi känner samhörighet med andra, upplever rättvisa, har förståelse för och struktur på våran tillvaro, när vi har inflytande och liknande. Eller när vi känner att det inte finns normer som kräver att vi måste göra om oss. Men också när vi inte mår bra så måste det finnas en låg tröskel att be om hjälp. Strukturen i Värmland och i Arvika behöver därför ses över vad gäller möjlighet att kunna ingå i meningsfulla sammanhang, inte minst civilsamhället. Att nå förståelse, struktur, inflytande tillåts att vara sig själv utan hårda normer för manligt, kvinnligt till exempel. Ekonomisk och annan rättvisa är viktigt för att vi ska må bra här i Arvika. Och tröskeln, hur ser den ut när det gäller att faktiskt våga be om hjälp när man behöver det? Det finns en regional handlingsplan. Och mina partikamrater i regionen driver nu på för att vi ska följa upp handlingsplanen via regionens Värmlandsråd. Men här i Arvika behöver vi se över hur vi kan skruva på en lokal plan. Så jag vill uppmana till ett prioriterat engagemang och tempo i det arbetet. Till exempel så är skilsmässostatistiken hög i Arvika. Och droger har ju varit uppe tidigare. Och det är viktigt att vi har koll på det och hur vi kan motverka detta. Tack för ordet. Tack Kenneth. Fortsätter vi med Sara Hedelin, Vänsterpartiet. Ordförande. Ja, jag kände att medlemskortet nästan blev ryckt ur plånboken där jag i min nervositet naturligtvis glömde att säga skattehöjning. Alltså inga vänsterpartister kommer undan utan att säga skattehöjning. Vi har en låg skatt i Arvika kommun och låg skatt kan inte vara målet utan det måste vara en bra verksamhet. Och jag ser gärna liksom högre statsbidrag och högre skatter på riksplanet också. Ja, var och en efter förmåga vet ni. Men skjut hål i huvudet på kossor. Eller, ja, att om man vill förstöra kossor så skjuter man sig själv i huvudet. Alltså, det här är ingen debatt, det är ingen etisk debatt nu utan det handlar om jordens framtid. Det är ingenting vi kan liksom tycka att ja men vi har rätt att äta kött om vi vet att jordens befolkning inte kommer kunna överleva på det vi producerar. Så är det bara och jag kommer att hävda det envist likt en röd gris och så vill jag bara säga hear hear till Kenneth Johannesson. Tack! Tack Sara. Då fortsätter vi med Nils Gunnar Andersson, Socialdemokraterna. Tack, herr ordförande. Först vill jag säga ett tack till Barbara för att hon tog upp det här med glasskogen. Det är faktiskt så att en 30 000 besökare har vi där. Och det finns tyvärr då ingen inkomstpost som kan hänföras till turisternas bidrag. Men bidraget finns säkert för kommunen. Och 30 mil kostar det att underhålla. Och de pengar vi tjänar in går tyvärr allt mer till detta underhåll och allt mindre till de investeringar vi behöver göra för att tjäna extra pengar. Som att bygga ut tältplatser, parkeringsplatser, service som vi kan tjäna egna pengar på och utveckla vår anläggning där. Så vi kommer med krav på investeringsmedel. Det här är en allmänpolitisk debatt och det ska väl handla om vad vi vill och våra visioner. Jag ska tala om en vision som jag haft i 20 år. Som idag håller på att förverkligas. Man får vara uthållig i politiken. Den är redan budgeterad och delvis betald. Den började ungefär 2000 när kulturnämnden i samtal med Folkets hus försökte få till en verksamhet som bättre utnyttjade lokalerna och kanske också inriktat på ungdomen. Folkets hus hade inte resurser de ville sälja. 2004, som resultat av en styrgrupp som några av er här var med i, så och som arbetade med lokaler för arrangemang så beslutade man att köpa Folkets hus för 200 000.
arrangemangsföreningen Galaxen, som då hade varit samtal med Folkets hus, fick, var intresserade att ta över. Och de fick 250 000 i driftsbidrag och 2 735 000 kronor att upprusta med. 2005 drog in igång. Enligt deras egen hemsida så hade de cirka 120 arrangemang per år. Det var inte dåligt, ni som var med då, ni vet att det hände väldigt mycket i det där huset. De skötte det riktigt bra. Men så hände ju det att festivalen gick i konkurs inför 2011 och då tog det hela slut 2010 för Galaxen. Kommunstyrelsen tillsatte en parlamentarisk grupp för att utreda framtidens användning av Folkets hus. Ordförande blev vårt nuvarande kommunalråd. Det var lite test på vad han gick för. Vi pratade med en 16-tal arrangemangsföreningar och många andra och la fram ett förslag som idag stort sett det som förverkligas. Och det var 2011. Då skrev vi, det finns ett uppdämt behov av att få de här lokalerna, så vi hoppas det kommer igång så fort som möjligt. Och efter att förvaltningen då hade utrett och konstaterat vad vi behöver göra för att få igång det hela. Sen tog det tvärstopp. Vi skulle ha ett kulturhus och det skulle byggas ut och Folkets hus skulle byggas ut över hela planen. Jag kämpade mot det. Varför kämpade jag mot det? Jo, därför att det hade kostat så mycket och gett så lite intäkter. För mig var det viktigt att föreningarna fick möjlighet att hyra så billigt som möjligt. Det var målet och det har vi nog uppnått just nu. Det är viktigt, föreningslivet är viktigt för en bygd för folkhälsan. Där var er tid ute. Och då får jag komma tillbaka, för det här hade jag inte ens med. Tänk så det kan bli. Ja, det var för Barbara skull, men jag var tvungen att säga det också. Jag har noterat att du vill tillbaka, Nils Gunnar. Vi fortsätter med Ingela Jonsson, Centerpartiet. Ordförande. Så bra att jag fick komma upp här då, för jag tänker att prata lite grann om föreningar och föreningsbidrag. Vi hörde även tidigare att samhörighet är viktigt för psykisk hälsa. Jag vill påstå att vi alla här inne är medlemmar i en eller flera föreningar där vi har våra vänner, där vi trivs och har vårt sociala liv, våra intressen. Visst borde alla få ha det så här. Eller i alla fall de som vill. Vi har ett stort antal föreningar i Arvika. Tyvärr finns det det i vårt samhälle som inte känner till. Inte känner sig välkomna. Inte har förstått föreningslivets möjligheter att förena. Jag tänker att föreningsbidrag ska kunna hjälpa till att sprida kunskap. Få fler till föreningslivet. Jag skulle gärna se att föreningar arbetar inkluderande. Och jag tänker då inte enbart på inrikesfödda kontra utrikesfödda, även om det ligger väldigt varmt om mitt hjärta. Utan jag tänker även män, kvinnor, unga, gamla och så vidare. Att det inte enbart står i föreningsstadgar att de jobbar med integrerande, utan att även deras medlemsstatistik speglar det. Ni vet redan att centerpartister gillar morötter. Gärna närodlade. Jag skulle gärna se att föreningsbidragen ses över så att föreningarna som uppvisar en sån här medlemsstatistik som är integrerande premieras. Som exempel kan man ju ta en förening med stor som har många medlemmar på plus 60. Och då menar jag inte nödvändigtvis att de behöver sänka sin ålder, utan att man kanske ska premieras för att man har utan att man har både inrikesfödda och utrikesfödda i föreningen. Eller att män och kvinnor har en jämn fördelning. Sist men inte minst vill jag också göra ett inlägg i miljö- och klimatdebatten. Jag har inte kollat upp ansvars- eller ägandeförhållanden. Men jag tänker att vi alla kan hjälpas åt att konvertera Ferdinand till en Batman.
alltså tankas med el. Tack. Tack Ingela, och då är nästa och den sista innan en liten minipaus på 2 minuter här inne. Bara för att vi ska resa på er och sparka lös bena lite. Nästa är då Sten Fransson, Socialdemokraterna. Och först efter pausen, sen han får svettas lite, det är Jonas. Ja, tack så mycket ordföranden, och jag hoppas att du lyssnar till vad jag säger. Jag kommer att ta upp en ganska liten sak i förhållande till alla de inlägg som har varit tillfälligt. Vi har väldigt många bra verksamheter i Arvika som tittar på forskare i vår historia, som arbetar för att dokumentera hur vi har arbetat tidigare. Och det är väldigt värdefullt, och det jobbar jag också med. Men vi saknar en brist i Arvika just nu. Vi har ingen plats där vi samlar ihop vår moderna historia. 1900-talet med dess expansion av de ideella organisationerna, med dess expansion av demokrati. Det har inte så många av oss ägnat oss åt. Så därför skulle jag vilja föreslå att vi i den skolan som vi nu plockar ner, centralskolan, eller stänger av, anvisar 3 klassrum till att bli ett museum för den moderna historien och hur den demokratiska friheten fungerar. 1 rum med en fast utställning, 1 rum med tillfälliga utställningar och 1 rum för att kunna förvara material. Jag tror att det är en viktig, och det kommer ligga nära elevernas klassrum och kunna gå dit och titta, och det kommer ligga oss väldigt centralt i Arvika också. Vi behöver att tänka på hur historien har utvecklat sig också närmare i vår tid. Tack Sten, och inte bara dig jag lyssnar på, jag försöker lyssna på er allihop. Nu blir det då 2 minuters rast vila på stället. Ja, det betyder ju att de 2 minuterna är passerade. Ja.
här in här i lugn och ro. Då tänker jag fortsätta här med att ge Jonas Ås ordet för sina första 3 minuter inlägg. Tack för det, ordförande. Jag vill lyfta fram den utmaningen som vi har framför oss. Jag är ju ordförande i vård- och omsorgsutskottet och flera ledamöter före mig har varit här och pratat om de demografiska utmaningarna. De minskade ekonomiska resurserna i höjd i kontra de ökade behoven inom vård och omsorg. Hur ska vi möta det? En ödesfråga för inte bara våran kommun i framtiden. Och vad gör vi? Vi har inom hemvården ett projekt som vi kallar för Arvika-modellen som bygger lite på Skönsmo-modellen. Ni som jag talar om det. För att skapa hållbarare arbetsplatser och effektivare hemtjänst. Vi är ganska långt komna inom Arvika kommun med IT-satsningar. Vi har nattfridskameror som är väldigt populära. Vilket innebär att man slipper få besök av hemtjänsten mitt i natten och kanske blir väckt. Vi har läkemedelsautomater som ser till att våra brukare tar sina läkemedel på rätt vid rätt tidpunkter, vilket gör att hemtjänstpersonalen blir lite flexiblare. Man behöver inte hålla på och passa på att nu måste vi vara hos den och se till så att den får i sig läkemedlen. Nyckelfria lås inom hemtjänsten. All sån här IT-satsningar och framtidssatsningar, det är ju sånt som vi behöver göra. Men det ersätter ju inte på något sätt och vis den personalen som jobbar inom hemtjänsten. Och när behoven ökar och vi blir fler och fler, så kommer vi även att behöva bli fler personer som jobbar med att ta hand om de äldre och svagare i samhället. Det är ju vår stora utmaning. Och jag tycker vi måste jobba långsiktigt med att ta fram en plan för hur vi ska möta det här. Så vi inte gör kortsiktiga felaktiga satsningar. Utan att vi tar fram en långsiktig plan för att möta det här. Och det är också så att vi har ganska hög konkurrens om arbetskraften i framtiden. Och då måste vi vara en attraktiv arbetsgivare för att få tag på den här personalen. Tack. Tack Jonas. Vi fortsätter med Camilla Gustafsson, Centerpartiet. Och efter Camilla så blir det sen Sebastian Bäckström. Ordförande. Mycket klokt har redan sagt, men när man får skicka med något till budgetberedningen så vill jag ändå ta den chansen. Jag ska ta upp några punkter som vi i Centerpartiet tycker är viktiga och de rör landsbygden. Vi hade för några månader sedan en diskussion om ett landsbygdsprogram eller inte. Och det stod vi bakom att det kan vara bra, men det viktigaste är ju vad som görs i praktiken. Och då är det till exempel det positiva som Robert tar upp om att man köper lokalproducerat. Jag vill nämna bidraget för landsbygdsutveckling. Vi värnar om att det ska få vara kvar. Det är ett bidrag som föreningar och utvecklingsgrupper kan söka för att få en positiv utveckling på bygden. Och det är de som bor på bygden som vet vad som behövs. Och det här kan vara en hjälp för att få igång en utveckling. Centerpartiet tycker att en tjänst med en landsbygdsrådgivare ska finnas även i framtiden. Den togs bort. De uppdragen sköts säkert av någon annan på ett bra sätt. Men om man har ett riktat uppdrag just till landsbygden och stötta företag och utveckling där, så tror jag att det kan ge ännu större resultat. Man kanske kan titta på kreativa lösningar, hur man kan finansiera och samarbeta kanske med andra kommuner för att få ha en landsbygdsrådgivare. Jag avslutar ordet med landsbygdssäkring. Att när vi fattar beslut, vi politiker, att vi då ser över hur påverkar det här landsbygden. För vissa beslut slår hårdare på landsbygden än i en tätort. Och det kan vara företagande, det kan vara trivsel, hälsa, infrastruktur och så vidare. Så att vi landsbygdssäkrar våra beslut. Det vill jag skicka med.
Tack. Tack Camilla. Då är det oss Sebastian Bäckström och efter honom Henrik Axelsson. Tack ordförande. Jag är ny inom politiken. Jag är ny här i fullmäktige. Jag är ny som ersättare i lärande och stöd. Som ny är det inte alltid lätt att hänga med och förstå vad som händer. Det blir tyvärr inte lättare av att ersättare nekas att delta på kallade möten. Jag skulle därför önska att även ersättare får gå på de här mötena om så önskas. Detta för att med större säkerhet kunna rycka in om ordinarie är borta. Tack. Tack Sebastian. Det var med säkerhet det kortaste idag. Än så länge i alla fall. Då lämnar vi plats för Henrik Axelsson, Socialdemokraterna, och därefter Lisa Levin. Ordförande. Som ordförande för lärande och stöd skulle jag kunna prata om många verksamheter. Men det är ju så att vi inte har obegränsat med pengar. Och istället för att önska allt så sätter jag bara ett område på min önskelista ikväll. Och det är förskolan. Jag är stolt över den verksamheten som vi har. Inte minst över vad våra duktiga medarbetare lyckas skapa med ibland små medel och inte alltid optimala förutsättningar. Jag träffade en förälder som har barn på förskolan Nyckeln som överöste förskolan med beröm. Trots att det är en enavdelning i suterrängvåning i ett lägenhetshus med begränsade möjligheter både in och ute så lyckas man skapa en jättefin verksamhet. Jag tror det handlar om duktiga medarbetare i första hand och att det inte sitter i väggarna. Men väggarna och lokalerna är också viktiga. Och jag är stolt över vår nya förskola Galaxen. En modern förskola både vad gäller själva byggnaden utifrån miljöperspektivet. Men också för att det är en förskola med ett nytt tänk. Ett exempel på det är att det finns en fast anställd person på Galaxen som har som uppgift att vara vikarie om någon är sjuk eller ledig. Och när alla är på plats så möjliggör denna extra resurs till bland annat planeringstid. Förskolan har egentligen sett likadan ut under många år. Jag är nog inte ensam om att råka säga dagis ibland, fast jag egentligen borde säga förskola. För vi glömmer ofta bort att förskolan är en skola med en läroplan och inte bara barnpassning för att föräldrarna ska kunna jobba. För att kunna arbeta med de pedagogiska processerna så måste man ha förutsättningar till det. Tid att planera och tid att dokumentera. Vi här i kommunen har en plan, ett program för framtidens förskola. Och vi ska fortsätta jobba efter den. Bland annat så är planen att på sikt ska grupperna se ut så här. 1-3 år så ska det vara 10-12 barn istället för idag 15. 3-5 år 16-18. Istället för 20-21 idag. Blandar 1-5 år 13-15 istället för 18 idag. Och om vi följer vår egen plan så ligger vi ändå högre än rekommendationerna från Skolverket. Jag tror att det vi satsar på barnen i förskolan får vi igen senare. Kan vi identifiera barns behov och hjälpa dem när de är i förskoleåldern kanske de klarar grundskolan och resten av livet lättare. Det kanske är som ordspråket. Tog tiden slut. Ska jag notera herr Axelsson för en nytt varv? För Lisa Levin, därefter Maria Rönnehäll. Ordförande. Är det någon här som har åkt skridskor på Palmviken? Jajamän. Jag kunde nog tro det. Jag har haft arbetskamrater som har gjort det och de är inte så jättemycket äldre än jag. Så det är ju egentligen vattenmark där, sankmark i alla fall. Där är det byggt nu, strand är bebyggt. Arvika är lite grann som Bangladesh faktiskt. Och ovanpå det
så har vi ju klimatförändringarna. Det kommer mera störtregn på sommaren och höstarna förväntas ju att innebära mera ihållande regn. Som ni förstår så pratar jag om klimatanpassningar som vi behöver göra och som vi ju redan har börjat göra i och med översvämningsskyddet. Det är jättebra att det kommer att bli klart i år och jag hoppas att det inte blir vårflod just i år. Sen kan man ju vara ännu mycket tidigare med sin klimatanpassning och det behöver vi vara nu när vi ska bygga om i stan och när vi ska bygga nytt i hamnen. Arvika kommun är engagerad i ett EU-projekt som heter Catch där Arvika får 10 miljoner för att förbättra Kyrkvikens vattenkvalitet bland annat kommer resultatet att bli. Det handlar om att bygga sedimenteringsdammar och flytande våtmarker som suger upp kväve. Och detta är ett samarbete mellan länder i Europa som har kust. Det är Danmark, Tyskland, Nederländerna, Belgien. Det är ett stort samarbete och nu glider jag över till nästa tema, nämligen samarbete är viktigt för oss i vår lilla kommun. Det vill att vi fortsätter med och utökar så mycket vi kan och orkar. Till exempel i form av TIVAB, nu, Teknik i Väst, där ju vi nu har tillgång till både Arvikas kompetens när det gäller tekniska verksamheter och EDAs kompetens. Jättebra och någonting som jag gärna ser att det utökas. Ett annat viktigt område inför framtiden är jämställdhet. Värmland är inte Sveriges mest jämställda län. Det är inte en fördel för oss när vi rekryterar. Vi har inte råd att tacka nej till folk som vi inte tror passar in. Det finns inte så mycket kompetens. Och där är jämställdheten en viktig nyckel. Det behövs ekonomisk, social och hållbar jämställdhet för att Värmland ska gå framåt, för att Arvika ska gå framåt. Och sen vill jag avsluta med en kioskvältare, nämligen GDPR. Nej, jag bara skojar. Men det är superviktigt att Arvika kommun har lagt ner det här stora arbetet på att samla in rätt information som vi behöver för verksamheterna, men inte mer. Rätten att bli glömd är viktig. Arvika kommun ska fortsätta. Är tiden slut, Lisa? Ja, då tar jag en till så. Någonstans får jag mig tänka på någon gammal sån här seriestripp som jag så, en läste när jag var yngre. Där de sa någonting om att han är hård men rättvis. Jag hoppas ni ser att jag klubbar bort S-märkta politiker likadant som alla andra. Maria Rönnehäll, Socialdemokraterna, och därefter följer sedan Håkan Axelsson. Varsågod Maria. Ordförande, jag vill fortsätta på det som Jonas var inne på förut, men jag vill lyfta ett slag för LSS:en, lagen om stöd och service. Det vi ser och det vi möter, det är ett ökat behov för servicebostäder. Och de ska då ligga så att de har möjligheter att få stöd utav personal. Och det ser vi ökar markant nu. Som vi får ikväll så är det ett ärende på bordet här i fullmäktige som bekräftar detta. Tack. Tack Maria. Då var det Håkan Axelsson, Moderaterna, därefter Peter Söderström. Ordförande, det var som det var. Det är som det är. Och det blir som det blir. Det kan ju ibland jag få en känsla av att det är den strategin Arvika kommun använder sig av. Det blir som det blir. Men det duger inte. I kommunens verksamhetsstrategi målas ut var vi vill vara, men inte så mycket hur. Och framförallt diskuteras inte det här, hur vi tar oss dit. En av de viktigaste förutsättningarna som Kristina var inne på, det var ju givetvis att för att få hela Arvika utvecklas, det är att vi har arbeten att gå till. Det kan också minska den sociala utslagningen. Kristina påtalat att 4 av 5 jobb skapas i småföretag. 4 av 5 jobb. Att Arvika hamnar på plats 170 plus i företagvänliga kommuner, det duger inte då. Och det är ganska illavarslande.
Arvika tillhör en region som ligger bra geografiskt till men ändå inte lyckas dra nytta av detta. Kan man fundera varför? Ja, att vi har skatter som är över genomsnittet i Sverige tillsammans med resten av Värmlandskommunerna kan säkert vara en orsak. Nej, vi behöver en strategi för hur vi ska ta oss, alltså på lång sikt ta oss vidare för att stimulera arbeten, framförallt i framtidsbranscher. Stimulera innovationer och verka för att nyföretagande tar fart. Alla offentliga anställda, Arvika kommuns anställda, har då här ett mycket viktigt uppdrag att stimulera en bättre ranking och ge möjligheter för innovationer. Det duger inte att hänvisa till någon enskild handläggare på en näringslivsenhet som ska lösa alla de här frågorna. Utan här behöver alla i kommunsektorn dra sitt strå till stacken för att underlätta det. Utöver då lite vad Kristina sa förut då, så behöver vi också bli bättre på, och kanske varför inte ledande, på att dra nytta av all den kunskap som alla nyanlända kommer med. De har kommit till ett nytt land, skapat sig en framtid och möts mest av Sveriges bästa expertområde. Skapa byråkratiska murar och regler. Här får man nog provocera lite från kommunen och också göra en del arbeten för att få in människor på arbetsmarknaden eller kanske utveckla sina egna företag, för de kommer från en sån marknad. Ja, stimulera företagande, förstår ni att jag tycker det är viktigt, va? Jag var inne flera på kostnadskontroll eller omprioriteringar. Här tror jag framförallt att vi måste vända och vrida på, kanske ta bort en del verksamheter. Det är ingen tvekan om att LSS och skola och sånt kommer att kosta mer. Särskilt fokus ändå på sjukskrivningstalen i kommunala verksamheten. Och då ber jag ordet sen. Extra, tack. Tack Håkan, du såg att jag närmar mig klubban, förstår jag. Då är det dags för Peter Söderström. Ordförande, hittills har det väl varit lite lagom mycket önskningar och det har faktiskt varit en stor dos av ansvarstagande. Jag tycker det här är bra. Jag vill ge ett litet axplock här som jag vill dela från de olika partierna. Moderaterna har varit inne på att vi ska gemensamt jobba för ett positivt näringsklimat. Och det gäller ju inte bara tjänstemän, det gäller ju även politiker. Vi måste visa på alltså att vi jobbar ihop med den här frågan. Interkommunalt samarbete, mer sånt, bra där. Järnvägens framtida dragning, ingen tvekan om det, Paul, att den ska gå via Arvika, det jobbar vi för, naturligtvis. Centerpartiet, en stolthet att jobba inom kärnverksamheten i kommunen. En känsla av sammanhang är jätteviktig. Liksom känslan av att känna sig färdig och nöjd vid arbetsdagens slut. Det är jätteviktigt när man jobbar inom kontaktyrken med människor. Sverigedemokraterna tycker vi ska bry oss mer om barnen. Kärnverksamheten även där. Frigöra mer pengar för barnen. Jätteviktigt. Preventiva, tidiga åtgärder för barnen. Jag har varit inne på flera stycken. Vänsterpartiet. Kärnverksamheten i fokus. Av var en efter förmåga, åt var en efter behov. Naturligtvis. Skönsmodellen, som även Jonas Ås var inne på, är väl värd att fortsätta jobba vidare med på inslagen linje. Liberalerna. Kärnverksamhet och tillväxt, men med respekt för det driftskostnader det medför. Det måste hanteras. Prioriteringar är en viktig del av budgetarbetet, självklart. Vallängsvägens trafikflöde, en detaljplan på gång för att lösa knutpunkten bort av OK och Mio-möbler. Skyddade trafikanter är viktigt att jobba vidare på. Och varför inte trygghetsboende i hamnmiljö? Det är en god idé, tillgängligt och nära. Miljöpartiet, vikten av lokalproducerade varor. Mer än hälften av kommunens upphandlade varor är inom 0520-området. Och detta är vi överens om att det är viktigt. Kristdemokraterna, kärnverksamheten, mer satsningar, mer resurser i skolan. Jobba tillsammans för att kväsa drogerna. Jätteviktigt. Slutligen, Kenneth Johansson. Handlingsplan för suicidprevention ska verkställas. Punkt. Tack Peter. Och då är det Anders Skogbergs tur. Efter Anders Skogberg, Sverigedemokraterna, så är det sen Jenny Bokvist. Herr ordförande, man funderar lite grann att kanske nästa gång det räcker att ställa in skorna här framför. För vi har ju inte direkt med inflytande, men bara med att vi är här så har klimatet förändrats och folk börjar, ja, eller aldrig vill sammans börja tala ekonomi. Jag har ju ifrågasatt budgeten i höstas
Vi reserverar oss. Vi sa nej till det borgensåtagandet som höjdes. Reserveras, och det var mycket som många som skruvade på oss här inne då. Men idag talas det, och vi har förlorat år nu på det att vi godkänner den budgeten. Men tydligen satte det i alla fall skruv att jag stod här, och det var inte så lätt då, kan jag säga. Men jag gjorde det i alla fall, jag kände det ansvaret. Och jag hoppas att vi fortsätter gemensamt ta det ansvaret. Och det vittnar också vad Peter Söderström sa förut beträffande överförmyndarenheten, som var också var ganska tuffa då då. Kanske onödigt tuffa då, men Peter talar om att överförmyndarenheten eventuellt behöver mer resurser i det snaraste. Jättebra, Peter. Vi följer den här utvecklingen. Det här är ju de som är svårast utsatta som behöver hjälp av en god man eller en förmyndare. Och det måste fungera, det är myndighetsutövning. Så, men det är jättepositivt. Sen är det lite dubbelmoral jag vill ta upp då. Vi har inte pratat så mycket om det. Vi är beroende av, ja, tyvärr så är det inte bara vi här som sitter här och försöker göra bra i Arvika kommun, utan vi är så beroende av världen. Och vi kan tala om att vi ska ha grönt jordbruk och ekologiskt jordbruk, och vi ska närproducera och det. Vad gör man då när deras motsvarande riksparti säger att vi ska vara med i EU? Det talar mot sig själv. Vi lägger alltså miljarder med pengar på jordbruksstöd åt land, och inte åt Sverige utan i utlandet istället. 40% av EU, det vi ger EU-bidrag, går till jordbruksstöd. Men vi får inte igen 40% av de pengarna, skattepengar som vi skickar iväg till EU. Det är helt galet. Den inhemska jordbruksproduktionen har gått ner från 75% till 50%. Och så sitter vi här då samtidigt som partimedlemmar på de som vill vara med i EU och tycker att vi ska ha miljövänlig jordbruk. Jag vill att vi börjar tänka. Dubbelmoralen härskar. Börja tänk och ifrågasätt. Den sanning som presenteras är inte alltid den som är sann. Tack. Tack, Anders. Då är det Jenny Boqvist, Socialdemokraterna. Därefter Alina Koltsova. Om jag ska hinna med det här så måste jag läsa innantill och väldigt fort. Så nu får ni fokusera jättemycket, ordförande. Jag tänker så här. Om medborgarna mår bra, så mår kommunen bra. En stor del av dessa medborgare upplever jag att vi inte pratar så mycket om. Och det är våra familjer, kommunens familjer. Och då menar jag familjen som en liten enhet. I en artikel i Arvika Nyheter i oktober 2018 presenteras siffror från SCB som berättar för oss att 2017 hade Arvika kommun flest skilsmässor av Värmlandskommunerna sett till befolkningen. Och vad säger det? Det kan ju säga att vi faktiskt har medborgare i vår kommun som inte mår bra i sina relationer. Vad kan vi då göra för de här människorna? En skilsmässa eller separation, särskilt med barn inblandade, kan ha en hög kostnad, både ekonomiskt och psykosocialt, för både individen och för samhället. Framförallt så kan det absolut finnas ett samband mellan psykisk ohälsa och problem i hemmet. Mår du dåligt hemma så krävs det nog inte så mycket för att du ska krascha på jobbet. Kraschar du ordentligt på jobbet så krävs det väldigt mycket av relationen för att ta sig igenom den tuffa tiden som en sjukdomsperiod faktiskt innebär. Och barnen, hur är det för dem om de har det tufft i skolan, kommer hem och så kanske ännu tuffare hemma? Men om vi tänker på de vuxna då. Vi är också väldigt bekanta med höga sjuktal i Arvika kommun, och mycket går ju hand i hand. Och det är då jag kommer in på själva familjerna. Jag tror att vi behöver angripa problematik mer specifikt för vad det är. Vi kan inte hålla på att skapa generella lösningar för människor som befinner sig på helt olika platser i livet och som också är helt olika som individer. I samma artikel som jag nämnde så intervjuas Arvika och Edas familjerådgivare. Hon berättar att hon har mycket att göra i sitt arbete, men att dessvärre många kommer för sent. De söker hjälp för sent alltså. Och som småbarnsförälder så kan det vara en väldigt stor omställning att få ett barn eller ha småbarn. Det kräver mycket av relationen och familjen blir helt plötsligt av ett företag.
Det ställs nya krav på kommunikation och jämställdhet för att det ska funka. Och det kan man ju behöva hjälp med. Vi är ofta väldigt måna om att det ska finnas hjälp för företagare i uppstartningsprocessen här i kommunen, vilket är fantastiskt. Men hjälper vi människorna som väljer att starta familjer? På bästa sätt? Jag tror faktiskt inte det. Vi har mallen för hjälpen, men når den nu till de som behöver den. De som har fått ett barn, men inte alls känner sig så där lyckliga som man ska. En idé vore ju faktiskt ha en hjälp som är riktad mot just småbarnsföräldrar. Introducera en familjerådgivare redan hos de blivande föräldrarna, hos barnmorskan eller på BVC till exempel. Men det här kräver ju säkert pengar och nya samarbeten. Alla behöver hjälp ibland. Den måste vara lättillgänglig och avdramatiserad. Vi har ju Komet och vi har rådgivare. Kanske skulle de presenteras för alla som ett naturligt innehåll i familjelivet. Vi måste förebygga istället för att symptombehandla. Tack. Det var ganska väl tajmat det. Då Alina Koltsova, Miljöpartiet, och därefter Anders Bergfjord, Center. Ordförande. Och jag, Vätmark, nu har jag lärt mig min läxa. Jag tjuvlyssnade lite på Vänsterpartiet och Centerpartiet, ergo Sara Hedelin och Robert Aronius. Så jag får köta på här, pun intended. När det gäller att minska på köttproduktionen så handlar det inte om att lägga av helt med kött, ska jag upplysa. Att vi ska äta mindre kött, alltså inte kött alls utan mindre, det är logiskt. Det kött som ska undvikas är det utländska, det danska, det irländska och särskilt det brasilianska. Det kött som då borde konsumeras är då det lokalproducerade. På tal om närproducerad självförsörjning och krisberedskap. Arvika har fattat galoppen. Och ja, det är klart det är dyrare än billig import. Men ur klimat- och miljösynpunkt är det värt det i längden. Det är det som åsyftas på med mindre men bättre kött. Och så tror jag det var någon Anders Skober som nämnde gällande miljövänlig jordbrukspolitik och EU. Det är lätt att föreställa sig att EU är en bromskloss. Det var många som föreställde sig det när den nya kemikalielagstiftningen skulle utredas och sen klubbas. EU blev inte den här bromsklossen. Så att det finns god möjlighet att bedriva nationell miljöpolitik som också är effektiv. Även om vi är med i EU, ska tilläggas, ska sakupplysas. Tusen tack. Tack Alina. Då är det Anders Bergfjord. Därefter kommer Gösta Fredin. Herr ordförande. En av mina största uppgifter, Sara Hedelin, är att vara en koldioxidjägare. Dagligen så tänker jag på det här. Och till min hjälp så har jag idisslare. För det är faktiskt så att idisslare i Sverige kompenserar koldioxidutsläppet för all annan jordbruksverksamhet i Sverige. De allra flesta ekonomiska system tar inte hänsyn till att man har levande varelser i systemet. Utan man tänker att man tar en resurs, man plockar in det i fabriken och ut kommer det en produkt och restprodukter. I ett naturligt system när vi har en ko i mitten så tar man in resurser. Vi får mervärden och såklart så blir det restprodukter också. Men de växthusgaser i form av koldioxid som vi lagrar in i marken när vi bygger upp vårt matjordslager är större än vad metangasutsläppet är. Det finns en bra forskare på universitetet i Karlstad som heter Stefan Hellstrand som är väldigt duktig på det här. Och jag i all välmening och helt, det skulle vara väldigt roligt att bjuda in er allihop här inne en dag ut i fält där jag faktiskt får visa på det här. För det är ganska enkelt egentligen. Alla vet hur en kompost fungerar. Ju mer vi lägger på här uppe desto tjockare blir lagret. Sen lite snabbt, skolan som vi ska bygga. Pratar vi om att det ska vara ett trähus, helt i trä. Jag vill att vi nyanserar lite och tänker lite extra. Är det så att vi kan bygga med andra material och bygga ett plushus istället? Bara frågan slänger rätt ut. EU, Anders Skogberg.
Det är väl så här att ingen stat eller union eller någonting skulle vilja släppa lagstiftningen och marknaden helt fri vad gäller jordbruk. Då skulle man inte kunna få någon mat till sin befolkning, tyvärr. Det kan man ju tycka. Men så tror jag att det är. Sen är det så att svensk byråkrati ofta fäller krokben för det. Det är hur vi läser lagen och hur vi tolkar lagtexten som gör det så pass jobbigt. Tack. Tack. Då får jag alltid justa lite Sara Hedelin och begärt replik. Och då är det en minut. Ordförande, jag vill inte stå och prata om kossor. Det här handlar inte om metangasutsläpp, utan det handlar om hur vi ska kunna försörja hela världen. Så att jag vill att vi liksom ska dra kossträck i debatten nu, för att alltså de som har skrivit den här Eat Lancet Commission är världskända forskare också som kan sin sak, så att forskning kan bevisa vad som helst. Nej, du ska vara i så fall att apostroferad under inlägget, och jag hörde aldrig att du sa vare sig Anders Skogberg eller Sverigedemokraterna. Nej, det får du inte. Gösta Fredin, Liberalerna. Ordförande. Ja, jag erkänner att jag hoppade över skacklarna i det första inlägget, men jag tycker att närmare den politiska debatten särskiljer sig ifrån allt det andra vi håller på med, så jag kände att det var motiverat. Men ordförande, för det första, det jag noterar så här långt vi har diskuterat, det är att det finns många punkter som vi är väldigt överens om. Det handlar ju alltså om ekonomin, att den är inte bekymmersfri. Vi måste tänka in framtiden och vi kan inte göra allt det vi skulle önska. Vi har olika önskemål, men det blir väldigt mycket och det kan vi inte klara, utan vi måste prioritera på ett sunt sätt. Och där vill jag tillägga alltså att en enighet om många grundläggande värderingar, det är absolut en framgång för en kommun. Det är jag helt övertygad om. Sen är vi oeniga om en del saker. Alltså när det gäller eniga ekonomin måste vi hålla ordning på. Kärnverksamheten ska vi prioritera, tycker jag uppfattar. Och slutsumman, vi ska försöka bevara en sund ekonomi. Så långt är vi jätteöverens. Sen är vi oeniga ibland, och det är ju friskt, Sara Hedelin. Höj skatten, ja. Och ganska oreflekterat nästan så här att höj skatten. Och jag säger så här, nej, vi ska aldrig höja skatten oreflekterat, och helst ska vi inte göra det. Målsättningen för oss liberaler är ju att var och en ska ha kvar och makten över de pengar man tjänar in i så stor utsträckning som möjligt. Men ibland måste vi höja när vi har den ambitionen att vi har ett ansvar för medborgarna, för de medborgare som inte klarar sitt livspussel och sin livsuppgift på egen hand och behöver stöttning. Där måste samhället gå in, och det kan ibland leda till att man måste göra det. Men det är ingenting som vi gör med lätt hjärta, utan grundtanken, behåll dina slantar själv så långt som det någonsin är möjligt. EU går vi ur. Vi är nog lite lurade. Jag kommer inte ihåg ordalydelserna exakt. Jag vill påstå, liberalerna vill påstå, att EU är en av de viktigaste garanterna för att vi bevarar det demokratiska samhället som vi allra flesta av oss vill ha. Det är under attack från väldigt många håll. Det finns, behöver vi inte gå in på, men så är, på det sättet är det. Men EU har sina problem. Det är inte oreflekterat bra. Men lägger vi ihop plus och minus, så är det för mig solklart att EU är viktigt för oss i Sverige, liksom för hela Europa. Tack. Tack, Gösta. Jag sneglar lite på klockan. Det är Mona Smedman. Du kan göra det. Sorry. Under tiden som Sara går upp så säger jag så här då, att jag börjar snegla på klockan. Och bara lite grann, en liten bön. Kan ni korta liten sekund på era inlägg, så klarar vi 18.30. Annars så får vi nöjet att fortsätta efter fullmäktige med dem jag nu har inställt. Så. Varsågod Sara. Ja, ordförande och kära Gösta.
Vi är helt oense i den här frågan, för jag har ju redan redogjort för socialistens bergspredikan. Och jag tycker att framförallt de som tjänar mycket pengar behöver betala mycket i skatt. Det är min grundpunkt. Jag tjänar mycket pengar, jag skulle gärna betala mer i skatt, men tyvärr så får jag inte för Skatteverket. Tack Sara. Fortsätt till Mona Smedman, Centerpartiet. Ja, ordförande. Det finns ju en hel del orosmoln på den här himlen som vi har fått presenterat för oss. Det gäller kostnadsökningar i verksamheten och det är sjuktalen och företagsrankningen och dumsnåla besparingar. Och då vill jag lyfta någonting positivt, naturligtvis. Och kommer ni ihåg 2012? Då sätter vi igång den fantastiska medborgardialogen kring hamnen. Alltså vilket engagemang det var. Och det var ju en härlig bredd på alla de förslagen som kom in. Det var allt ifrån att asfaltera hela ytan, sätta en korvkiosk mitt på, till att vi skulle bygga en ishockeyhall som tar 40 000 åskådare. Det är ju helt fantastiskt vilket engagemang det var. Och nu är vi ju på gång igen. Alltså nu börjar det liksom på att trattas ner det här med våra nya stadsdel, hamnen. Smak på det. Vi ska bygga en ny stadsdel. Vi här inne får vara med om och bygga en ny stadsdel. Jag tycker det är skithäftigt, jag på ren svenska. Och i min värld så måste vi fylla den med liv och rörelse. Hur fyller man en stadsdel med liv och rörelse? Det finns en hel del oro över det här att det ska vara bostäder i hamnen. Jag tycker att vi ska verkligen ta den oron på stort allvar. Men jag förstår inte riktigt hur man ska kunna få liv och rörelse i en stadsdel om man inte har bostäder. Ursäkta. Det är faktiskt tänkt att det ska vara ungefär hälften med grönyta. För vi ska ha grönytor där nere. Hamnen kommer inte att få någon mur kring sig som då bara kommer att vara exklusiv för de människor som bor där. Eller som bor där. Så är det inte. Utan den kommer att vara tillgänglig för alla. Nu gäller det bara att vi vill få någon som vill bygga där nere. Och Gösta, du pratade lite om hamnområdet här förut också. Du nämnde det här med planfri korsning och trygga passager. Och det är ju givet. Ja. Så bara avslutningsvis, jag tycker det här är så fantastiskt roligt att vi är på gång. Och vi är gott på gång också. Så det här blir bra. Tack! Tack Mona. Då är det Kristina Bengtsson Nilsson, Moderaterna. Efter henne så ska jag förflytta mig ur stolen här och dit en sväng, tänkte jag. Men jag ska glädja mig att jag kommer att ha ett kort inlägg. Ordförande. Vi moderater kommer att jobba för... Jag vill alltså bli kort och koncis så att ni förstår vad vi vill. Att kostnadsutvecklingen vänder genom nya kreativa arbetssätt, våga testa nytt. Att landsbygdsdelarna kan utveckla sina företag genom respektive utvecklingsplan. Att vi får en förskola med inriktning ur och skur. Att ett äldreboende och trygghetsboende byggs i privat regi, gärna i hamnen. Att vi är bland de 100 bästa kommunerna i näringslivsrankningen nästa gång. Att ta fram mer planlagd mark för nya etableringar. Att vi satsar mer på närproducerade livsmedel. Dela upp upphandlingar. Att våra anställda ger vägledning och rådgivning till våra medborgare och företagare. Att vara möjliggörare. Vi vill bygga laget Arvika. Där var och en kan känna delaktighet. Och jag har sagt det förut här och jag säger det igen. Arvika kan mer. Tack Kristina. Då är det Lars-Ove Jansson. Han representerar Socialdemokraterna. Därefter kan Anton Sjöstedt göra sig i ordning. Enda talare idag så får jag ha möjligheten att säga fru ordförande. En par har ju från talarstolen varit inne på att vi ska dra ner på bolagen med minst 2% så att vi kan flytta penningar till kommun. I de flesta av våra bolag så är detta olagligt. Det vill jag bara liksom påtala. Sara var inne på aktiv integration. Ett sätt kanske vore att samlokalisera integrationscentrum med biblioteket. Tänker jag.
Turismen har flera år inne på, och den är ju, det håller jag med om, den är jätteviktig som en del till de gröna näringarna. Därför är jag lite bekymrad just nu. Budgeten som gick igenom i riksdagen, som då MKD och SD körde igenom, höjer momsen för alla turistföretag från 6-25%. Där kan vi ha lite observandum framöver, om inte den blir tillrättad i april, för att jag hoppas inte att slår undan benen för de småföretagare i Arvika, men det kan vara lite uppförsbacke. Hamnområde, flera var inne på. Jag tycker också det är positivt. Jag var ordförande i en av framtidsgrupperna när vi genomförde medborgardialogen. Över 700 svar. På en mandatperiod pratade vi med 6500 Arvikabor. Jag kan bli lite upprörd när någon på insändarsidorna kallar det för den så kallade medborgardialogen. Jag tror inte vi har gjort något större i Arvika någonsin. Jag tycker att det är väldigt positivt att vi ska bygga någonting i hamnen. Bostäder. Och då, det vi som har sett utredningen, om vi använder 3 hektar av totalt 20 till att bygga bostäder och lokaler och resten går till grönytor, cykelvägar, promenadstråk och lite järnväg. Ja, jag tycker kanske inte att det är det mesta vi... Infrastruktur, järnvägen såklart, men vi behöver även kanske tänka på våra transporter med bussar både i tätorten och utanför och se om vi kan göra något för att få folk att åka mer kollektivt. Sen behöver vi kanske när vi önskar oss en massa nya saker. Vi kanske ska tänka omdaning, nya användningsområden för befintliga lokaler, befintliga byggnader som ett sätt att hålla ner kommande investeringskostnader, så kanske det borde vara vår prio i första hand. Tack. Tack Lars-Ove. Där är Anton Sjöstedt, Liberalerna, och därefter har ordförande talarlistan. Jan Rylker. Jag hoppas att det blir bra igen. Tack ordförande. Det kom på tal om att lämna EU. Då kunde jag inte sitta kvar i stolen, kände jag. Men jag vill tacka Gösta Fedin, Alina Koltz och Anders Bergford för era inlägg där. Ni sa mycket av det. Jag tänkte ta och koppla lite närmare till Arvika, för det har varit på tal att världen står oss närmare än vad den har gjort tidigare. Vi har många exportberoende företag i Arvika. Termia, ett av dem, Volvoverken är ett annat, som är beroende av den europeiska marknaden. Talar att hela Sverige är ju beroende av den europeiska marknaden. 75% av vår handel är med resten av EU. Så EU-avgiften skapar bland annat köpstarka kunder i resten av Europa som kan köpa Arvikas produkter. Och dessutom så kan vi se Arvika, till exempel Klässbols linneväveri och Café Nystuga, som alla har fått något form av EU-stöd. Så föreslår att vi skulle lämna EU för att vi inte får någonting här tillbaka i Arvika är absurt. Tack. Tack Anton. Föredomligt kort. Jan Rylker, Moderaterna. Sen är det ett slut på första gångs inläggen som det ser ut. Och då är den första som går upp för andra gången sen är Börje Wahlund. Ja. Det var premiär för mig här i den här församlingen. Det ska bli trevligt att få säga vad jag tycker. Herr ordförande. Vi har här i Arvika en ideell förening som har 100 år på nacken och är still very strong, så att säga. Den är väldigt aktiv, och det är Sågudden. Det är vår fornminnesförening, och där har vi alltså visat upp det värmländska kulturarvet i 100 år, och det har skett helt på ideell basis. Det är då ett gäng med ideella här som har utvecklat sig. Kan man säga den sista åren, jag kanske har märkt att det har blivit lite aktiviteter där nere på Sågudden här på sista åren. Vi har försökt att dra igång verksamheten, vi har försökt att visa vilket potential det finns på Sågudden att så att säga
ge besöksnäringen här i Arvika en puff och också att våra kära Arvikabor ska ha en fantastisk miljö att komma till nere på Sågudden. Det är ett fantastiskt möjlighet vi har så att säga att för rekreation och så vidare. Så att, och det ska vi utnyttja. Det ska vi utnyttja. Och det har vi gjort nu och kommer att jobba med det. Vi ser väl också den möjligheten att utveckla oss vidare. Det finns en stor potential där nere. Så att vi kan ha verksamhet kanske året runt på ett annat sätt än vad vi har i år. Och vi kan också glädja framförallt då mycket ungdom och barn. Så att de har en fristad, en lekplats, en möjlighet där nere. Men det är vårt värmländska kulturarv som vi framförallt värnar om. Vi har en kulturarvs Ferdinand också. Och det var trevligt att höra här att ni tycker att den skulle kanske utvecklas också. Den börjar få bli lite grann ålderstigen. Och det vore kanske kul med lite el i den. För att låt oss ta vara på den potential som finns på Sågudden. Och låt oss hjälpas åt med det. Tack så mycket. Tack Jan. Innan jag släpper upp Börje Wahlund så ska jag ställa en fråga till fullmäktige. Klockan är 18.12. Vi har tänkt att bryta 18.30. Vi har 3, 6, 9, 12 stycken som har begärt en tvåminutare. Det blir ju 24 minuter plus lite ställtid. Då är det typ 18.45. Från presidiet har vi ett förslag att ni får en minut för ert nästa inlägg. Är det okej? Okay? Det var det Börje som åkte på det direkt. Ja, herr ordförande. Jag vill bara tala om eller stötta Kristina här. Vi har mycket på gång som vi vill göra inom Moderaterna. Men vi måste säga tänka på att vara effektiva. Och samverkan var ju min budskap här med andra kommuner och Region Värmland. Och det finns ju vinster att göra där, både kvalitetsmässigt och pengamässigt. Men ska det bli bra så gäller det att alla vinner på det, inte bara vi utan även våra samhällsparter måste vinna på det. Så därför är det väldigt viktigt att vi lyckas bra med det samarbete vi påbörjar med EDA nu då, så att det blir någonting bra av det. Och sen är det viktigt att vi säga, verkligen släpper in andra aktörer också. Så kommunen kan inte göra allt. Kommunen ska vara möjliggörare och stöttare. Det är kärnverksamheten som vi måste göra och den ska vi göra bra. Men vi måste låta andra komma in och lära av andra. Det var det. Tack. Tack Börje. Då är Barbara Hinsch, därefter Jan Wettmark. Jag är ju nästan. Alla var överens, känner jag, om närodlat, närproducerat. Alla vet också att det blir mycket dyrare då och det måste det för alltså de som producerar här, de måste ha rejält betalt. Och då kommer jag med en impuls som från Eskilstuna kommun, de har anställt en kommunstrateg som bara bryr sig om etablering av nya bönder och hur ska vi producera mat. De bryr sig om att göra alla mer medvetna att maten blir dyrare och att alla blir glada att man får någon trygghet av närproducerat. Vi behöver det också för i krispaketet. Och kanske vi kunde också ha en sådan kommunstrateg som bryr sig om just den här frågan. Kunde ge många arbetstillfällen. Tack Barbara. Jan Wettmark, därefter Nils Gunnar Andersson. Ja, då får det bli en replik där egentligen. Det är en minut också, för det var inte det jag tänkte säga. Men nu hörde jag ju vår kära ordförande här säga felaktigt där. Det var nämligen så att jag sa så här att verksamheterna, alla verksamheter i kommunen kan... Det kan vi ta 1% årligen, alltså en hundradel. Och så sa jag sen att när det gäller bolagen så kan vi ta 2% årligen.
Men jag sa inte att de pengarna skulle tillfalla kommunen. Alltså i de andra verksamheterna. Däremot har jag uttryckt sådana förhoppningar tidigare. Men inte ikväll. Då ber jag replik och jag tar den härifrån för han blir jättekört. Jag slog ihop dig och en partivän till dig som använde precis de orden att vi kan använda pengar från bolagen. Så att det var inte dig jag hockade på det. Så jag gjorde för att inte ni skulle ha chansen att begära replik så sa jag inga namn. Så Nils-Gunnar Andersson, därefter Henrik Axelsson. Ordförande, jag måste få understryka mitt budskap som jag har i varje allmän politisk debatt. Föreningsstödet måste få bibehållas. Våra eldsjälar i våra föreningar får inte brinna ut. De måste få fortsätta brinna. Pengar växlas upp och vi får mycket ut av dem. Jag vill också påpeka, Ritz hoppas jag blir ett ställe för skiftande aktiviteter, ett kreativitetshus. Varför? Mellan 7 och 70 år har jag varit i skolan mer eller mindre. Jag gillar skolan, men är oroad över alla barn som slås ut och som slås ut så tidigt. Barn måste få lyckas, barn måste känna sig betydelsefulla. Matte, svenska, engelska, kanske inte det som primärt ger självkänsla, kanske så småningom. Däremot ger de skaparna stora möjligheter att få pröva, lyckas som möjliga. Ni som planerar nya skolan, går till Galaxen på studiebesök, se hur de har gjort det. Så ska vi också göra i nya högstadieskolan. Tack Nils-Gunnar, då är det Henrik Axelsson, därefter Lisa Levin. Ordförande. Det är kanske som ordspråket, små barn, små problem, stora barn, stora problem. Och då kommer vi till önskelistan. Jag vill ha mer personal till förskolorna. En ökad grundbemanning eller om man väljer att minska barngrupperna. Tack för ordet. Föredomligt kort, Lisa Levin, därefter Håkan Axelsson. Nej, jag skrev jo på Håkan Axelsson. Ordförande. GDPR, alltså hantering av personuppgifter. Det finns stater i världen som helt ohämmat samlar in massvis av information. Kina kör ansiktsigenkänning. Det finns företag som gör business på uppgifter som vi har lämnat ut i annat syfte. Och därför är det viktigt att veta att Arbica har gjort ett stort arbete med att göra detta på ett riktigt sätt. Vi ska stötta folk när det behövs, och då kanske det behövs samlas in känsliga uppgifter också. När de inte behövs längre så tas de bort. Och vi håller den personliga integriteten högt. Det ska vi fortsätta med. Tack. Tack Lisa. Då är det dags för Håkan Axelsson och därefter Kenneth Johansson. Ja, ordförande. Överförmyndarnämnden har hanterat frågor till mest utsatta kan man säga i kommunen. Vi kan konstatera att kansliet har inte haft tillräckliga resurser under många år. Det är ett problem. Vi i fullmäktige har ett ansvar att ta beslut om nämndens så att säga, resurser. Så att säga. 2017 fick man kraftig kritik från länsstyrelsen. Tillskott 2018 och så fick man ånyo kraftig kritik 2018. Nu är inte detta någon överraskning, för Håkan Givesand har ju stått här och berättat om att just nu hanterar vi ärendena på ett rättssäkert sätt. Men det släpar efter väldigt mycket. Av den orsaken utgår jag ifrån att fullmäktige här under våren får en beskrivning från ordförande i nämnden om den plan man tänker sig för att komma och begära extra resurser. Tack Håkan. Då var det Kenneth Johansson, därefter Paul Jonsson. Vänta nu, replik eller? Då får vi be Kenneth stå vid sidan lite. Replik. Håkan Givesand. Då har du högst en minut bara, det vet du va? Ordförande. Svaret är ja, det kommer redovisningen längre fram hur arbetet fortgår. Jag misstänkte att det ska gå fort. Tack Håkan. Kenneth Johansson. Tack ordförande. Ja, apropå det här med Arvika och EU. Jag ingår i ett interregionalt nätverk i Europa där jag träffar regioner från Europas alla delar. Och jag upptäcker att det både finns saker att lära och att lära ut. Och ur detta skapas projekt som skapar mervärden just för att vi tittar lite längre ut i världen.
Det är inte ovanligt heller att pengar och bra projekt hamnar i Värmland. Bioekonomi som en smart värmländsk specialisering till exempel är det ju lättare att finna inspiration till om vi går lite längre ut än till Sverige. Men också kärnverksamheter som skolan som nämndes. Värmlands framtid, 48 EU-miljoner. Värmlands unga, 19 EU-miljoner. Har på ett framgångsrikt sätt stöttat unga i åldern 15-24 år genom förstärkning och arbete med beprövade metoder. Anpassade aktiviteter har erbjudits utifrån individens behov, handlingsplaner, ökat individens anställningsbarhet genom coaching, praktik, yrkesvägledning, studier och hälsofrämjande insatser. Tack. Tack Kenneth. Då är det Paul Jonsson och därefter Alina Koltsova. Ordförande, jag tror att det är angeläget att vi fortsätter orka prioritera infrastruktursatsningarna även om ekonomin blir tuffare framöver. Våra två största pendlingsorter för oss det är Eda 800 personer och det är Karlstad 660 personer varje dag som arbetsmarknaden har pendlat dit. De är kraftigt underlättade av infrastruktursatsningar som vi har åstadkommit på 61 och bättre tåg sedan 2004 till Karlstad. Det visar att de här infrastruktursatsningarna verkligen spelar roll. Det stora expansionsområdet för Arvika det är mot Osloområdet. Där är vi inte där vi vill vara idag. Morgontågen till Oslo är borta. Min stora vånda är också nu att man har kastat in Sverige i ett höghastighetstågprojekt genom regeringsöverenskommelser. Det handlar om 320 miljarder som ligger ofinansierat. Jag skulle verkligen vädja till allas partikamrater att man då, när man ska binda ihop Stockholm, Göteborg och Malmö, inte glömmer Oslo och Stockholm. Och där har vi ett gemensamt arbete att göra. Tack så mycket. Tack Paul, då är det dags för Alina Koltsova, därefter Peter Söderström. All right, ordförande. Jag tjuvlyssnade på Sara Hedelin och Gösta Fredin angående det här med höjd versus sänkt skatt. Och nu kommer miljöpartisten här med sin mittenpredikan. Skattepolitik handlar ju inte endast om att höja eller sänka skatten. Det handlar om vilka skatter som ska höjas respektive sänkas, vad det ska gå till, hur dessa pengar sköts och så vidare. Dock behövs det faktiskt en höjning av skatten just här i Arvika kommun. Jag hade haft en annan hållning om det här hade varit Dorotea kommun. De har nämligen högst kommunalskatt enligt SCB. De behöver skattesänkning. Det behöver inte vi i Arvika kommun. Tusen tack. Tack Alina. Då är det dags för Peter Söderström. Herr ordförande, Anton och Kennes EU-tal var lysande. Jag delar deras uppfattning. Jag delar också Paul Jonssons uppfattning om att vi ska försöka stoppa snabbtågseländet. Och jag ser fram emot kommunfullmäktige i Kohagen och Anders Bergfjord. Jag vill också säga att jag tycker att den här debatten som har varit ikväll ändå inger en röd linje som Gösta Fredin var inne på, att vi har lite spridda skurar av våra åsikter naturligtvis på detaljnivå, men ändå den röda linjen det visar att Arvika kommun ska vara en tillväxt- och utvecklingsnav i västra Värmland och vi ska vara en bidragande orsak till att regionen ska bli stark och vi ska använda våra åtaganden på bästa sätt. Så att jag ser fram emot fortsatt diskussioner i den här budgetprocessen. Tack för mig! Tack Peter, och nästa på talarlistan har vi ingen. Då har jag nästan nått med att vi skulle kunna snart iväg på kaffe klockan 6:30. Men reser inte och springer ut än. Först lite formellt. Är det någon ytterligare som önskar ordet eller ska vi förklara denna allmänpolitiska debatt för avslutad? Ser inga händer och förklara debatten avslutad. Sen lite kortis innan ni springer ut. Någon uppmärksammad och sa förut att samtliga har fått en Arvika kommunpin på sin plats. Slarva inte bort den, bär den gärna med stolthet. Ni har även fått politikernas ekonomibok och ni har fått information inför nämndemannavalet. Nej, där fanns bara 15 exemplar. Det ligger några där. Jag har, så är det någon som vill ha så plockar ni även detta exemplaret. Sen så har ni hem fått, det står inbjudan till förtroendevalda. Jag är lite elakare. Kallelse skulle det nog stå. 90 personer är vi ungefär som är förtroendevalda i Arvika. Och de allra flesta brukar efterfråga utbildning. Definitivt de som är nyvalda brukar efterfråga utbildning. Nu anordnar kommun
två kvällar, 20 och 21 februari, här på ANC, då vår egen kommun och våra bolag berättar om sin verksamhet. Men sen fredagen den första, då vi tog hit Ove Axelsson och Hans Goste från kommunutbildarna. De kostar 30 papp som jag har lagt på er ifrån fullmäktiges budget. På de 90 personerna, och hittills är det 19 som har anmält sig. Jag blir lite bekymrad över att munnen säger en sak men viljan gör något annat. Det kan ju ha blivit en liten förvirring när det står inbjudan, men det är ju så att givetvis utgår det arvode för dessa dagar, dessa kvällar och dessa dagar. Så jag ser fram emot att ni nu när ni kommer hem ikväll eller i morgon letar upp detta mejl ifrån kansliet och det snaraste anmäler er till heldagen hit till Janne Baumann på ANC och när det gäller kvällarna till Erika Nordqvist, vår kanslichef. Med det, mina vänner, fullmäktigeledamöter, spring ut nu och drick kaffe, te eller vad det nu kan vara. Du får ta och kolla på datorn när vi ska börja i kohagen. Det är från maj framåt, båda. Maj och oktober. Han fullmäktige lägger inte det, för jag vill ju Youtube-filmet. Men det kan gärna ta ett annat möte i kohagen, det har jag ingen bekymmer med. Nej, men jag vet, men jag är lost av när de kunde, så vi fick liksom, vi fick tacka ja till den dagen. Det gick bra i Finland. Ja, det gjorde det. Det var kallt och bra. 16 på torsdagen som varmast. Ja, minus alltså då. Det var ganska lagom. Var det inte frostig i skägget eller? Nej, det är bara gött.